Hallå, hallå! Hej! Det är några som är på väg in. De går smidigt och diskret upp för trappan. Det är underbart att se så många här. Hej och välkomna! Helena Olsson heter jag. Jag har förmånen att få vara filmkonsulent här på Svenska Filminstitutet för en satsning som heter Moving Sweden som vi gör tillsammans med SVT. Jag tänkte börja med en publikfråga. Så jag bara chockstarta er. Hur många var här för ett år sedan när vi hade ett inspirationsseminarium som hette Less is more? Upp en hand! Wow! Härligt! Kul! Kul att ni kom tillbaks. Och det var fler som ville komma tillbaks. Förra året då hade vi ju hur lågbudget och ekonomiska begränsningar kan skapa extra kreativitet. Det var ju temat förra året. Och det blev så lyckat, det var fullsatt. Så vi fick att ni i publiken tyckte att vi skulle göra det här en gång till. Så det är vi jätteglada för. Och det var fler som ville vara med och arrangera det här filmrummet. Så nu är vi extra glada att vi kan göra det här tillsammans med några av Sveriges filmskolor också. Så det är jättekul. Och temat för idag, det ni har anmält er och det som lockade hit er, var ju debutantstrategier. Hur får man fart på sin debutfilm? Så att den flyger iväg så det är fint. Och jag vill faktiskt börja med att tacka teamet, för vi har varit en stor arbetsgrupp som har varit grymt engagerad för att proppa den här eftermiddagen med punkter för er skull. Och självklart Stockholms filmfestival med Axel i spetsen, Alma manusutbildning, Sara Broms, Akademin Valand med Klara Björk i spetsen, STT och SVT med andra Lassmanis i spetsen och alla kära kollegor på SFI, Lina, Hanna, Per, Katrin, allihopa reser upp så ska ni få publikens jubel och applåder. Så, ställ era telefoner på tyst, tuna in och låt er bara proppas av inspiration. Och I will turn over to English. Please welcome our first Q&A moderator. A warm hand for Andra Lasmanis. And Mark, come on! So, this is the famous Mark. How many of you have seen the film Bait? That's good. Because I think we will not start immediately with a clip, but we will start rather immediately with a clip, otherwise you wouldn't understand what we are talking about. It's an amazing film. Yes. Thank you. I have to say a little bit, when I saw it the first time, I was like flew back to my teenage when I was sitting and doing Super 8 and understood how you can edit a film and then it's like, oh shit, it works. And I will not say that this film is, oh shit, it works. But it is like a, how do you say, it's heartwarming to see a film done with such a love and compassion in a way that we are not used to see nowadays. Shit, it works is a good expression. I think one of the early reviews of the film described it as surprisingly effective, which was one of those quotes from a review where you think, is that good enough to put on the poster or not? Yeah, but because it is, when you start to see the film, it's like, what is this? Could I? No, why? Oh, they are too much. And after a while, it's just, you go into it. And we will talk about it later, because it's such
physical way to see a film. I can smell the fish, I can smell the tobacco he's smoking and so on. And it's so amazing about does it. And I think it's honesty, that you're courageous, and so on. Why? What are we talking about? Yes, we are talking about that this man here, Mark, has, it's approximately 5 kilometers you have developed 16mm film in your own studio at home. 8 kilometers. 8 kilometers. So when you are jogging and you are jogging 8 kilometers, you understand 8 kilometers he has developed by hand. So it's amazing, and we will talk about that also. What does it give to the, how do you say, the presence of how you make the film? But I will now, could you just, a little bit, just, what is the film about? The story? If anybody was at the screening last night at the Q&A, then you'll know that I struggled to describe what the film's about. Because people ask me all the time, I say it's about fishing, but it's not really about fishing. Or it's about tourism, but it's not really about tourism. And so actually, having travelled with the film since February, I get a lot of idea about what the film is about from what the audience tell me it's about, and then I adopt those opinions as my own, which makes it easy to answer this question. But in terms of the plot, it's about 2 brothers in a very small Cornish fishing village in Cornwall, where I'm from, who are really at war with each other in terms of the future, what the future of the fishing industry should be on a very small scale within a family. Complicated by the fact that the place they live in is being transformed from somewhere which was industrial, a fishing place, into a tourist destination, so a leisure place. And for me, that's a switch from industry, which has a certain amount of dignity and codependence within a community, into something that's just based on trade, which for me is just selling something over and over again. In this case, a beautiful, or what people see as a beautiful place, selling it over and over again for financial gain until it's dead. So that's thematically for me what the film's about, and the story is the conflict between the 2 brothers, but also their conflict with a family who have moved from up country, from England into Cornwall, and have bought their old family house as a holiday home. Complicated by the fact that the fisherman did actually sell it to them. So it's quite a complicated They are also the youngsters. When I saw it now, today, they are also very important, because it's the new age also about, it's like not a triangle drama, but it's like they are there also. Yeah, so there's a younger generation from the fishing family, but also from the holidaying family, and how they interact and what the dynamic is between them, based on how their parents and their families act, influenced by the way their families act, but also they live in a more innocent way, because they don't have responsibilities, they don't have work, they don't have to make money to survive necessarily. So yeah, they're the kind of purer characters in some ways within the film, but also they're the future, and each of those characters ends up in a different place by the end of the film. And we will soon have the first clip, but I just want to tell you about, you shot it on a Bolex camera. It's a little 16mm camera. Do you know what the Bolex is? Yes. Good. Do you know what 16mm is? Yes. Oh, good. Not just a chip, it's film. And what's more interesting is that it's no battery, it's like in an interview I saw, you talked about the camera as a, how do you say, third person, because it's not always perfect. Sometimes when it's humid, it goes 23.
how do you say, French, yes, or sometimes more, or sometimes, oh, I don't want to. It's like one in the family, and you could hear it because you have the camera so close and it's really loud. So you can, so it has their own music. And all the film is, all the sound is post. And also, think about that, you edit it soundless. So you're good at lip sync. Yeah, I couldn't read. Yeah, so be watch careful. out. So I think I'd struggle with Swedish there. Okay, so I think we take the first clip, so you get in the mood. You realize now a little bit what the film is about and the style. It's like, for me, it took like just some minutes, and after a while I just, okay, I'm in it. I had friends of mine who watched the film for the first time months ago and said to me afterwards, they said they spent the first 10 minutes of the film thinking about how they were going to tell me that they hated the film at the end. But then something happens and I don't know really. I mean, I've never seen the film as an objective audience member, but they said something happens that you end up going with it at some point. And I think it's about honesty. Something like you give also our space, the audience space to, okay, in the beginning it's, what? You can't do that. Don't talk like that. Blah, blah, blah. And then after a while, I just go with it. And I'm really like crying in the end, and I'm, you know, with it. And I've thought about it. What is it? And I think it's your honesty, or the crew's honesty. You really want to do it. You have a story you want to tell, and you do it in a way that I don't care. This is the way I'm going to talk to you. Yeah, I only made the film for me. You know, when I was writing it, there was no audience. When we were shooting it, there was no audience. I mean, people say, "Oh, you know, you got to make a film that's going to appeal to 17 to 23-year-old women who've got brunette hair." You know, all this crap that people talk about, what audiences want. And actually, I'm an audience member as well. I never know what I want. I want to be surprised and I want to be challenged. I don't want the same shit that gets churned out over and over again. And I'm not saying all cinema is shit, but a lot of what we get to see, you know, the stuff that gets advertised on the sides of buses is, you know, tends to be all the same. So for me, I go with what I want to make, and I make it for an audience of one, which is me. So I write it for me, I shoot it for me, and I edit it for me. Because, as you said, you know, I spent 3 months, frame by frame, developing the negative, 8 kilometers of negative in my studio on my own. I wasn't imagining I was going to be sat here in Stockholm in front of people who have given up their time to come and listen to me talk. If I'd imagined that, I would have probably stopped there and then. Thought, no, that's too much pressure. So I want to make a film for me. And if the film at the end of the process works for me, then I have faith that I'm not so different to everybody else in the world that there won't be an audience. If I make a film that I think is really great, and I can't find anybody else on the planet who thinks it's great, then I'm in trouble. As a human, I'm in trouble, let alone filmmaker. So I think, you know, I like the way you said the honesty of it, because that's the thing for me is it's set in my community. It's in a very specific part of the world. I can't control whether people are going to like the film or not. That's very subjective. But what is more binary is the idea of whether it's authentic to the people that it represents, and that's the most important thing for me. And I feel that the only people I can make films about, honestly, are the people that I know, and these are the people that I know. Anything else would be guesswork, and it would be too simplistic, and there's too much of that already, I think. But I think also, like you said, you have a screening in New York,
And then a lady came and said from Caribbean, and she said, "This is a film about my father." So it is, in a way, how do you say, timeless or worldwide? Yeah, I think that's the thing. It's a cliche, but I think the more specific you go, the more universal the message is, and that's really encouraging. Because at a time when, I don't know what it's like in Sweden, but certainly in the UK, where we're constantly being told we're different from everybody else, and we should be here, and those people should go back over there, and put a wall up, and don't talk to those people and everything. I make something that's so specific. When I was shooting this film, I was thinking, when I was writing the film, I thought, this is so specific to the place in Cornwall. There's only got a population of 500,000 in the whole of Cornwall. I thought it's so specific to my place that other places within Cornwall wouldn't even understand it. But then, like you say, it was at the Lincoln Center in New York, and this woman came up to me and said, I'm going to cry when I talk about it. But she said, she said, thanks for the film. You made a film about my dad, and he's a fisherman in Barbados. So I wasn't in my hometown processing films thinking, I'm making a film about fishermen in Barbados. But by making something very specific, it just shows that we're all the same, and we all have the same issues, we all have the same concerns, we all have the same fears and hopes, and really, even though the planet's quite big, we all have very similar life experiences within specific contexts, obviously. But so that's why I get sort of a bit tearful talking about it. The clip with the young looking at him going away, for me it was like a clip from En kärlekshistoria. Did you see that? Or for me it was, you don't know that film, but we all know about that film, and it's a film like everybody's a cop, and it's the same look you have. It's about loving a boy and watching him go away and knowing maybe something will happen. So it is worldwide. Somebody said that was really nice because it was a young woman objectifying a young man, and somebody said to me, that's about time. That's good. Now I'm going to be more... You have shot the film on the Bolex with one lens. No, or two. One lens. One lens, and then we used a zoom lens for 3 shots. Yeah. That was, how do you say, you wanted that, or it was like necessary just? A bit of both, really. I like limitations. So I spoke to the guy who does the lights for me, and I said, the film's going to be so inconsistent in terms of the way it looks because of hand processing the negative, because of the way we shot it and our schedule. There was going to be inconsistency running all the way through it. And so he said to me, why not shoot it all on one lens? And I thought, that's what Bresson did. Yeah. So I thought that's good enough for me. And so and during the shoot, before the shoot, anything's possible. So you think, I'll do this and I'll do that. And you have all these ideas, and you imagine how the shoot's going to be, and then you get to the shoot, and it's from day one a nightmare. Just problem solving. So not having to change lenses or even think about that was great to have. So we would, we'd be in a room where I'd imagined it with a reasonably wide shot, and then shooting with a 26mm lens on a 16mm camera, so the equivalent of a 50mm lens on a 35mm camera. Suddenly get in a room and go, right, well, we can't do any wide shots in here. So suddenly it's a series of close-ups, and now I can say, sat here talking to you, that was always my intention, and I wanted to use close-ups, and but it wasn't. It was a camera. Yeah. It's a bloody camera. And bloody lens. Yeah, so but the form and the content can't be separated. No. So having a restriction, like the camera can only run for 27 seconds before it needs to be wound, I've only got 2 hands, so I can only do 2 things with the camera. And one of those is press the shutter, and the other is I can either move the camera, or I can focus the camera,
all of these limitations then dictate the style of the film, and they're all born out of self-imposed limitations. I was talking about this with some students last night, saying, you know, that the limitations of being a student are the things that, when I was a student, were really frustrating, actually turn out to be the things that got the work finished. So things like a deadline, somebody saying your work's got to be handed in by this time, which is a nightmare when you're a student. But as soon as you're out in the world, and that's removed, you're setting your own deadline, suddenly your deadlines become very soft and can be pushed back. So any kind of limitation is great for creativity. So having a 26mm lens, suddenly all options are removed in terms of... You have to tell them the story in that lens. Yeah. You have a list of things that you can't do, and that's great. That's much more helpful than a list of things that you can do. If you've got a list of things you can do, you have to read them all and then make a decision. If you've got a list of things you can't do and one thing that you can do, great, you get on and you have lunch early. I have this quote here from Igor Stravinsky. The more art is bound by limitations, the freer it is. And in a way, we can talk about that for maybe weeks, but in a way it is true, because you have to start to use your grey cells and everything. You have to do it, and then you have to know what to film. And you said how many minutes you can film before you have to speed up the camera? 27 seconds. So 27 seconds, you have like almost 24 frames per second. Yeah. Then up again. And the rolls are 30 meters. It's like 2.5 minutes. 2.5 minutes, yeah. So you have to know what to film. And for me, it's like, that should be the way you should go to school in filmmaking. Well, you have to make decisions, and filmmaking is all about decisions, and the best time to make a decision is when you're surrounded by your collaborators, when everybody is really focused, really obsessed with what you're doing. You know, when you're on a shoot and suddenly normal world goes out the window, you know, you might go home in the evening, but you can't interact with other humans who aren't on the film effectively. You know, you don't open your post, you don't pay your bills, you don't return your phone calls and all this kind of stuff, because everything's so focused on this collective creative endeavour. So for me, that's when you should make all the decisions. So we have an expression that I use a lot called, probably got a similar thing in Sweden, which is an approach to filming, which is called shooting the shit out of everything. So you come into a scene with very little plan, and you just shoot this angle, this angle, down there, up here, around there, hours of footage, and then you decide in the edit how it's going to play. But then the decision making comes in the edit when you're not surrounded by these other brilliant minds. You're not entirely focused on the film. You're not sleep deprived, which is a great way to shortcut new strange ideas. So I've never intended this to happen, but through shooting on film, shooting with very limited means, I've put myself in a situation on the set where all the decisions get made then. So I don't shoot any coverage, I don't shoot any wide shots to cover, I don't then go in for close-ups and reverses. I just shoot the shots that I see in my head. So huge decisions are made. There's a scene in the film where the protagonist comes into the pub to confront one of the youngsters, and I said to Colin, the guy who lights the film for me, I said, I want him to be in the doorway in a mid shot, and then I want to cut to the close-up of the guy he's come to confront, and then I'm going to cut to a reverse, and he's already there, and he's walked 10 meters, and we don't see it, and we described it as a Nosferatu shot, like Murnau, suddenly Nosferatu is impossibly there. And I said to Colin, should we do it, or should I shoot coverage? And he said, no, let's just make a decision. So we sat down for a minute and talked about it and said, yeah, let's not shoot any coverage. Let's have him in the doorway and then a close-up. So we made a decision. Now when it came to the edit, it didn't work. But you have the boots. Yes.
Aha, I know which. Yeah. So in the edit, it didn't work because it was funny. It was too funny, and it really needed not to be funny at that point because the tension was up, and I was like, oh no, this doesn't work. Got no coverage. But because I shoot on 2.5-minute rolls, at the end, the beginning of each roll, there's a bit of film that may or may not be ruined that I don't like to discard. So I always film some cutaways. Yeah. So at the beginning and end of a load of rolls, I've got characters in a close-up, or actors, not really, they weren't even really in character, and I'd frame a close-up and I'd say, right, stare at that for 2 seconds, then stare at that. So I had these close-ups of characters looking like this. So in the edit, he walks in the door, he's in the doorway, other guys at the other end of the pub, I've got no way of getting him from there to there visually, so then I cut to a sequence of these characters who are going like this, and the sound of ominous footsteps suddenly in the edit created this thing which now, you know, if I was being dishonest, I could say that's how I planned it. No, it was problem solving within the edit, and that's what I'd love to do, you know, not to make decisions on the day that may be the wrong decision, but at least they're a decision. So then when it comes to the edit, and we only shot for an 1.5-hour film, we had 4.5 hours of rushes. So when I watched I hand processed the film. Wait. 4.5 hours of rushes. Yeah. Did you hear that? And it's a long feature. And so, I mean, I hand processed everything, which took 3.5 months. And then I sent the film off to be scanned. Kodak scanned it so that I had a digital version to edit with. So 3.5 months after the shoot, the footage came back, and that was the first time I saw any of it. That was quite a scary day. During the shooting, you were shooting, but not developing anything. No. So that was all after the shooting. Yeah. So the postman arrived with a hard drive and said, "Can you sign for this?" And I was like, you know, shaking, and I went into my house and I've got a projector in the front room, so I put it on the big screen and I sat there for 4.5 hours in the morning and just watched it all through. Everything we shot, watched it through in one go. Then I had lunch, and then in the afternoon I sat down and I watched it all again, 4.5 hours. By the end of the day, I'd done the edit in my head, because I didn't have any options. There were certain scenes where I was thinking, oh, I don't know if that scene's going to cut together with what I've just seen there, because I'd imagined the film and I'd only shot the imagined version of the film, and I obviously forgot to imagine some bits. And because I didn't have coverage, but that's great, because I'm watching it going, oh my God, I haven't got a reverse of that person. And so, but then I'd go, but then I've got that cutaway. So the pub scene, towards the end of the film, where it cross-cuts between the 3 locations when the lobster pot is being mended, at the end of that sequence, I needed to build up this tension within the pub after the young guy's been humiliated. Sorry, spoiler alert if you haven't seen it. And but I didn't have enough shots of people, because all of the close-ups of people looking backwards, I'd already used those, so that was my first option. But I just happened to film all of these wooden carvings that are in the pub. That I'd been in that pub plenty of times before. When we scouted it as a location, I didn't notice these carvings. When we were shooting it, the only reason I shot them was because I'd be getting ready to do, you know, your shot. And I go, right, I've got 5 feet on the beginning of the roll that I need to shoot, spin the camera around, film this wooden ship's bust looking at me, film that, and then I'd get on with the film. And then when I processed it all and I was looking at the rushes, I was like, I've got all of these shots of wooden carvings that, why did I do that? But then suddenly I started cutting them into the sequence, and not only did they work as they seemed like other people within the pub, then suddenly this metaphor built up that it was the ancestors of the community who were there. And then I started noticing that each wood carving was a double of one of the characters in the scene.
And so none of that was planned. And again, I should say that as if it was planned, but it wasn't. It was just the limitations of the equipment that give me those options. But also this that you use something like these short elements of something, what will happen later. So like this with a, how do you say, handcuff? Handcuffs. Yes. Yeah. So that you put in somewhere before the real thing happens, and there are several about the smashing the window and so on. Yeah. Was that, I think I will use it like that, or was that, this is good, or? Some of those moments, honestly, are in the script. The idea of, I like jumping around in time, and conventionally, you know, a flashback is used more than a flash forward, but I like flash forwards. I like what they do in terms of not confusing the audience, but posing questions to the audience. The bit with the handcuffs, so that was a really difficult scene to edit. For those of you who haven't seen the film, it's a sequence where a young character in the film gets very frustrated with an older character in the film and takes the pool ball from the pool table, throws it at their car to try and smash the window, but it just bounces off the car window, and in the ensuing scuffle, this 18-year-old girl headbutts this middle-aged man and knocks him onto the floor. In the way I'd imagined it and the way I'd written it in the script, although I don't write shots into the script, but in the way that I'd imagined the script was that after she headbutts him, commits the crime, she then runs away, and then it would cut to a close-up of her handcuffs being put on. But when it came to editing it together, it felt like one close-up too many, if you could believe that about this film. And it needed a wide shot, so I had a wide shot of a police car. So the crime's committed, it's all shown in close-ups, and you have this release of a wide shot of a police car with flashing lights and her being put in it. But because I had this close-up of the handcuffs, which I'd sort of put in the script, shot it, hand processed it, all of this, you know, this bit of film existed and was a close friend of mine by now. I didn't want to discard it and throw it away and not put it in the film, so I dropped it in earlier in the scene. And then suddenly this very factual shot, which had one message, which was somebody's being arrested, once it was put earlier in the scene before the crime was committed, that one shot using the Gushlov effect from Soviet montage theory, it started meaning something else. But did you like, because if we're talking like Bresson and people like the old guys, because that's a way to, how they, that's a, what do you say, it's the beginning of the cinema. We did that a lot, we. And it's so nice that it's like you invented it again, because we are so... or copied it. Or copied it. It's okay to copy, but because that I also think about the honesty and about you giving space to us to have the space to, like said, the first 10 minutes, what the shit is this? And then suddenly you are with the film. And I think that's... you just give me another poster quote there. But that's very honest, and I like it, and you say, no, we're going to do it this way. And you just sit still, and you will see that you are with us. I like it. 5 minutes, shit. We can't then see the next clip, because I want you to tell the audience, I told you yesterday, you have to give the audience some like 3 good lines or some about them. About this, what I want to say is like inspiration, courage, stubborn, timeless, pure, simple, not pure, but pure, honesty, agreement. That's my words. It's now with your words. Nah. Yeah, this is the thing you asked me. And 20 years you have had this film in your system, I would say. Yeah. That's also interesting. Yeah.
Yeah, I mean, I wasn't developing it constantly for 20 years, but it was written in 1999, the original draft, which was 300 pages long. And my producer said that might not be the most commercial length. and so the second draft was nearly 400 pages long. You might see from the film that the certain characteristics of the Cornish people is to be quite contrary. So if somebody says you can't do that, the response is, I was undecided, but now I'm absolutely going to do that. Yeah. So, which is why the main character gets into so much trouble in some ways. It's the contrary nature of personality. But that does kind of lead me on to this, which you asked me to think about, which I've forgotten to think about. But it's very, I think it's quite easy for me to sum up what my approach to film is, and the, I was going to say advice, but it sounds patronising, but just, to say what my approach is, and either, if you're students or if you're practitioners or whatever, either reject it and go the other way, which is probably what I would do, no matter what the advice was. So yeah, for me, my whole motivation with working in the way that I work is to try and do something that I enjoy. I think that's the thing that I'd forgotten. I went to film school because I liked making films, and I liked making films as a teenager with a VHS video camera, running around with my mates making films, and we thought we had something to say. We thought there was a message. We've got to say something that the world needs to know about. And as a teenager, the message was probably, all those people over there are going to be covered in tomato ketchup and butchered, But it was still something we thought the world needed to see. And there was a real enjoyment in it. And that enjoyment sent me to film school, and through film school I was surrounded by like-minded people and we had deadlines and tutors telling us we had to do this and we had to do that, and we reacted against it, and but we had fun. And then somewhere between graduating from film school until 10 years ago, I lost the fun, because I went into a system where you got to do it like this, you got to do it like that. Or you've got to do it like this, and so you go, right, okay, I'll do it like this. So you start writing something for an imaginary audience who don't exist, which is a strange starting point for any creative process. And you need to do it with these people, you need to do it with this equipment. You go, okay, well, I'll do it with this equipment, and I'll do it with these people. Then 3 years later, people say, are you still doing that thing? You say, yeah, I'm doing it with these people. No, nobody does it with those people anymore. You do it with these people now, and you do it in this way with this camera. And I was teaching as well at the same time, and technology was going, moving on and on and on. And I would go into a room with somebody back then, maybe 10 years ago, so I was in my early 30s, and I'd stand up and try and start talking about a piece of equipment. Oh, this camera that I've just, and these students would look back at me like, what are you talking about, Grandad? That camera, I thought I was up to date, and the camera was already, almost 10 minutes out of date, so it was like totally dead. So I got to the point where I got ill. It was brilliant. It was the best thing. I had an operation, an emergency operation. At the time, it wasn't great, but now I look back, and that was the turning point for me, because I had to lay on the sofa and watch TV for 2 weeks. And there was a filmmaker you might know, I probably will know actually, Mark Jenkins, who made, who's got a link to Stockholm, and he made the story of film documentary, 15 hours long, and which I watched up sort of in one go, because I was laid on the sofa. And then when it finished, I watched it all again. I thought, that guy's enthusiastic. He loves it. He can talk about anything to do with film and loves it. And I thought, I used to be like that. And I noticed I wasn't. I was thinking, I'm in development with this film. It's the 10-year anniversary of this film that I'm trying to get developed. And we go to meetings, and then we sit around and we talk about it. Somebody talks about an imaginary audience that they've summoned up in their brain. Somebody else talks about the camera that I should be using. And I'm like, this is good. And I heard Mark Jenkins, and I thought, I want to get back to that. I want to speak like him. Not in that accent, but I want to speak like him. Because I couldn't ever do that beautiful voice, but I said, I want to do that. I want to be that passionate. And I retraced my steps back to where I was first into film, and actually
Where it really came alive for me was Super 8. Shooting cartridges of Super 8, sending them to a lab in Germany. They would come back, I'd put them on the projector, and suddenly these images were there, and I thought, and you know, I was sort of approaching 40 by then, and I thought, I want the childlike enthusiasm back. I want to go to bed on Sunday night like it's Christmas Eve, excited. Monday morning I'm going to get up and I'm going to make something for me. And there'll be an audience. If it works for me, there will be some kind of audience for it. So I think my advice is always to do the thing that excites you, because we're not here for that long. And if you're doing something that you loved, but now doing it in a way that you don't love, you know, nobody knows anything about anything. That's what the BFI said to me. They're quoting William Goldman, I think. With the box office success of Bait in the UK, somebody from the BFI said Bait proves nobody knows anything about anything. Because he made this film, and this film is a commercial success. And that is mental. You know. But the audience wanted, and I talk as an audience member, I'm not projecting much. The art form is 125 years old, and somewhere, some point, somebody, probably somebody in finance, decided what the art form needed to be, and it's nonsense. And the end of that tale is when the film was finished, Mark Cousins messaged me and said, "I've seen your film. It's a masterpiece." And we met when I went to Edinburgh. When I went to Edinburgh for the UK premiere, he was in Edinburgh, and he said, "Oh, we should meet up." So we met up at the Edinburgh Film House, and we sat there and chatted. And I told the story, and there was somebody else at the table, and I was telling the other person, and I was talking about the story, and I said, and then I watched Mark's 15-hour documentary, and that really inspired me. And I thought, it'd be a nice story that he'd like to hear. And I turned around and he sat there and he had tears in his eyes. And he just held my hand, and we sat there and we held hands. And I thought, how have I got here? And for me, that was like, I thought that I followed my heart, and that's the only thing you can do. Just have fun, and that doesn't mean be frivolous, but just do things that excite you. Fun and honesty. Yeah, I think it comes. I don't think. I don't think you can have dishonest fun, can you? Yeah. Maybe you can. Oh, you can. You have done it. Oh, fantastic, yes. Fantastic. Thank you so much. Det finns ju många sätt att utveckla sig själv på, att hitta tillbaks till den här kärleken till filmen och samtidigt utveckla sitt projekt. Ett av dem, om man inte vill bli sjuk och se 15 timmar i sträck Mark Cousins, är att gå ett labb. Men det finns ju en djungel av labb. Och vilka ska man välja och när i sådana fall. Så vi har tagit hjälp av 3 manusförfattare, regissörer och producenter som här kommer med en liten videohälsning vardera om vad de just har gått för labb. Enjoy! Hej, jag heter Frida Kempf och är regissör och manusförfattare. Jag har i år gått Torino Script Lab. Och det är en workshop eller ett labb som man går under 1 år. Dels så är det träffar som vi gör 3 gånger fysiskt. Vi har varit i Grekland och Italien och ska tillbaka till Italien, Torino nu i november. Det är en stor pitch och där man träffar då hela filmbranschen och berättar om sitt projekt. Dessutom så har man online sessions som var vid 2 tillfällen. Så att det är ett labb som man liksom connecta till under ett helt år. Och jag känner att det har varit otroligt utvecklande som framförallt som manusförfattare. Eftersom det här är första gången som jag skriver. Jag har skrivit kortfilm tidigare, men det här är första gången som jag skriver långfilm. Och man delas upp i små grupper av 5-6 personer. Och så har man också varsin mentor. Och så under det här året så läser du också de andra personernas manus och ger feedback. Och det var någonting som förvånade mig, men som jag också tyckte väldigt mycket om, att det var så pass mycket man gav till andra och inte bara fick själv, utan man fick verkligen lära sig att ge feedback och att sen också få feedback. Jag tror att det är viktigt att man har en ganska utvecklad idé
Treatment känner jag är nog nödvändigt, till och med kanske ett första utkast på manus när du söker till Torino Script Lab. För att det är viktigt att veta vad det är för berättelse du vill berätta, alltså vad kärnan är i berättelsen. Sen så måste du samtidigt vara öppen för att andra synpunkter, smak och idéer och kunna ta emot det och förvalta det och vad du själv sen vill berätta och få ut av det som du har fått. Så det är väl en balansgång att inte, jag har känt varje gång jag har varit där att jag har blivit väldigt trött och känt vissa stunder att det är, gud vad ska det här bli för manus, men jag tror att det är viktigt att bara ta emot och sen också få vila och tänka och gå tillbaka till den feedbacken du har fått och känna vad du själv vill med berättelsen. Sen har det också varit väldigt kul att träffa andra regissörer och manusförfattare för att du är ju ganska ensam resten av året förutom att när du filmar då. Så det har varit kul, fint nätverk och också väldigt bra mentorer. Jag har precis avslutat min inspelning Knackningar som är en långfilmstriller som Moving Sweden har stöttat, SFI och SVT, för en vecka sedan. Så jag är lite sliten men väldigt glad. Det har varit fantastiskt kul så det känns som att det är det här jag vill göra och det är ju bra. Ja, hoppas att det här gav någonting till er och lycka till. Hej hej! Hej, mitt namn är Ahmed Abdullahi, jag är filmregissör. Jag ska berätta kort om ett program som jag var med i början av, sommaren 2019. Den heter på franska, min franska är katastrof så att jag försöker på mig här, Les Nuts en ö. Det är i alla fall en program som anordnats av Académie des Arts som är Frankrikes motsvarighet till Guldbaggen kan man säga. Och Filminstitutet bakar till den samma tror jag. Det är så att de bjuder in varje år cirka 30 filmskapare som har vunnit vad ska man säga, landets motsvarighet till Guldbaggen runt i världen. Så Guldbaggen, BAFTA, Oscars, alla som har vunnit det i kategorin för bästa kortfilm. Och vi vann för Martyren 2019 och de kollade på filmen och tyckte om den och så blev jag bjuden in till det här programmet. Och jag kan ärligt med helhjärtat säga att det var en av de grymmaste upplevelser jag någonsin haft av flera olika skäl. Självklart är det att få träffa 30 filmskapare från hela världen. Vi hade liksom någon som var från Sydafrika, någon som var från Australien, liksom någon som var från Kanada, så Ryssland, nära och fjärran. Och det, att få lära känna de människorna var helt amazing och magiskt. Och sen att under de här 10 dagarna så blir det liksom att man får självklart var i Frankrike, Paris, men sen åkte vi till Bari-regionen i Italien och efteråt så fick vi åka till Rom. Och alla de här underbara samtalen, otroligt goda maten man fick äta, föreläsningar som man fick av välkända filmskapare och att bli behandlad som att man borde Hollywood movie maker kändes nice. Men det absolut roligaste var faktiskt att lära känna de här filmskaparna. Det kändes som att vi var en familj helt enkelt. Trots att vi var med varandra så kort tid. Men det är någonting som jag kommer tänka tillbaka till och bara känna wow. Det här var helt
underbar upplevelse och det är någonting som jag inte tror att jag kommer få uppleva igen. För allt efter det kommer kännas som att man bara upprepar samma sak. Så det var bara liksom helt underbart. Hej hej! Hej! Allt bra bror? Du kan säga hej. Varför kameran? Det är till Svenska Filminstitutet. Okej. Säg hej till dem allihop. Nej tack. Ingenting? Jag kan vara sjuk. Mina arbetskollegor. Vad mer kan jag säga om själva programmet? Det är tyvärr inget program man kan söka sådär. Utan de kommer liksom per automatik ta kontakt med dig ifall man vinner liksom för bästa kortfilm på Guldbaggen. Och jag vill bara säga liksom den personen som kommer vinna inom snar framtid, ta chansen för att det är once in a lifetime opportunity att gå på den här resan och den här the tour som de kallar det. Ja. Peace, vi hörs. Ta hand om er. Hej, mitt namn är Sigrid Halliday. Jag är filmproducent. Jag arbetade som assisterande producent på ett par långfilmer innan jag gjorde min långfilmsdebut som producent med Toppen av ingenting som fick sin världspremiär i huvudtävlan i Berlin 2018. Ett år senare, det vill säga i januari i vintras, deltog jag i Rotterdam Lab som är ett producentlabb. Och vi var ungefär 60 producenter från hela världen som under 5 dagar under den pågående filmfestivalen i Rotterdam deltog i seminarier, workshops och middagar och annat mingel. Och allt det här leddes då av proffs från olika delar av filmbranschen. Det kunde vara seminarier som hanterade mer tekniska frågor såsom postproduktionens utveckling. Men det var även då workshops där vi övade på att bli bäst på att pitcha våra projekt. Eller det seminariet som jag gillade bäst där vi diskuterade distribution och positionering av våra filmer. Vilket är väldigt viktigt. Och i ärlighetens namn så var vissa punkter under labbet kanske lite överkurs för mig. Och andra var väldigt lärorika. Men det var väldigt bra att få någorlunda överblick över vissa delar av producentskapet som lätt hamnar längst ner på prioriteringslistan. Jag tänker på ämnen såsom företagsledning och konflikthantering till exempel. Men erfarenhetsmässigt kan jag säga att det var väldigt roligt och fruktgivandet var ett sammanhang bestående endast av producenter för att det finns så otroligt många erfarenheter att utbyta och diskutera sinsemellan. Och att vara producent är många gånger en ensam syssla och då är det väldigt viktigt att ha producenter som man kan anförtro sig till och bolla även eventuella huvudbryn med och förhoppningsvis då även samarbeta med. Och innan man söker det här labbet så tror jag att det är bra att ha erfarenhet av att ha gjort film som har fått ett litet internationellt liv. Och även då att man har erfarenhet av att utveckla, finansiera, producera och distribuera film. Och detta för att kunna få ut så mycket som möjligt av labbet. Och även utnyttja liksom det unika tillfället att träffa andra producenter och branschaktiva från hela världen. För att det är ett väldigt effektivt labb ur den aspekten. Och i och med då att Rotterdam Lab är en del av festivalen så har man då som labbare ögonen på sig. Vilket är väldigt skönt. Men avslutningsvis kan jag säga att just nu är jag i produktion med en långfilmsdokumentär samt ligger i utveckling med en spelfilm. Och jag har sedan flera år tillbaka ett nära samarbete med filmaren Axel Petersen som jag håller hårt i. Men jag är alltid på jakt efter nya projekt och intressanta filmskapare. Så att jag har även 2 kortfilmer i utveckling med 2 olika filmskapare. Och jag tycker att det är väldigt klokt sätt att testa ett samarbete på. Att göra ett mindre projekt tillsammans. Till exempel en kortfilm eller en pilot eller karaktärsstudie eller något. För att testa samarbetet och se om man liksom vill ta det vidare och förhoppningsvis då göra en långfilmsdebut tillsammans. Det var allt för mig idag. Varmt lycka till med allt ni tar er för. Hej då! En annan debutantstrategi kan ju vara att gå en filmskola. Vi hörde ju innan till exempel Mark som hade gått filmskola. Och
Därför välkomnar vi nu med varm hand Andrea Östlund, Akademi Valand, Maria Hedman Wittfeldt, Andra Lassmann-Isén, Isabella Karlström från STDO och sist men inte minst Sara Bros, Alma manusutbildning. Varm applåd! Och Andrea, du ska börja och berätta lite om vad ni gör. Välkommen! Andrea Östlund heter jag och jag är regissör främst kanske också, men aktuell med Vår tid nu, säsong 2 och 3 så bort det över nu. Och jobbar på Valand när jag inte regisserar. Jag jobbar främst på masterprogrammet men också på kandidat. Och Akademi Valand ingår i konstnärliga fakulteten på Utifrån universitet. Hör ni? Ja. Och på Valand finns det då litterär gestaltning, fri konst, foto och film. Och jag är här för att representera då kandidat, nu ska jag läsa innantill för jag har ändrat precis. Konstnärligt kandidatprogram i film 180 poäng. Och det som skiljer oss från bland annat, eller från de andra filmskolorna är att vi har bara ett kandidatprogram med 6 studentplatser. Så när man söker till oss så kan man det finns bara 6 studenter varje årskull. Och sen finns ett masterprogram med 8 studenter, internationellt masterprogram med fokus på forskning och det egna projektet som man söker med. Så det är ganska stor skillnad mellan oss och STDO, att det finns ett program. Man kan säga att jag läser innantill igen då, vad programmet syftar till. Det syftar till att utveckla dina filmiska metoder och filmiska tänkande med fokus på undersökande processer. Och som ett exempel på det tänkte jag berätta hur antagningen ser ut i första steget hos oss. Man söker med ett 5 minuters klipp från en film man har gjort eller en film man gör till ansökningar. Så man kan alltså till exempel skicka in 5 minuter mobilkameraklipp. Samt ett klipp som man inte tycker om, som någon annan har gjort. Eller som man tycker någonting om. Och som man är kluven inför. Och det är lika viktigt som det klippet som man själv har gjort. Det skickar man också in och formulerar sig kring vad det är då som man har problem med. Eller vad det är som skaver eller vad det är som stör en i det klippet som man har valt ut som man är mer kluven inför. Och det är väl ett sätt för oss att få syn på, nu sitter jag också i antagningarna tror jag i alla fall i år, att få syn på den förmågan att reflektera kring sitt egna arbete men också andras filmiska arbete. För reflektion är en väldigt stor del av programmet på Valand. Ska vi se, vi ska se mer här nu. Just det var det. Jag tänkte också kunna ta ett exempel bara på, jag hade precis en workshop nämligen med andraårsstudenterna. Då var de 7 det här året för att det är en som har varit sjukskriven som kom tillbaka. Då samarbetade vi med Angereds teaterskola som är en folkhögskolenivå kan man säga med 13 studerande i teaterskådespeleri, men det är alltså inte scenskolan. Och det är också ett sätt för att hitta bredda rekrytering och hitta nya samarbeten. Och då gav jag alla studenterna i regi, för de vill ha en regiworkshop. Och för mig då, jag har också gått den här skolan, Nätta högskolan för fotografi och film när jag gick. Och jag gick ut 2001. Och alla vill ha kurser i regi. Och för mig är det så här, vad betyder det ordet? Vad innebär det att regissera? Om jag går till mig själv så tänker jag att det handlar om att fatta extremt många beslut hela tiden. Det tycker jag det en regissör gör. Och hur hittar man grunden för de besluten? Ja, det bygger på vem man är och vilka erfarenheter man har och vad man har för värdegrund, tänker jag då. Så vad jag gjorde var att jag gav alla studenterna en scen. Jag sa inte var scenen kom ifrån. Alla fick samma scen. Alla fick tolka den hur de ville. Jag brydde mig inte om de strök texten och de rev texten, men alla hade samma förutsättningar. Så gjorde de den tillsammans med Angeredsstudenterna. Jag filmade också, den här övningen var väldigt, det är liksom nollbudgetövningar. Ganska snabba övningar. Inga fotografer utan de får plåta åt varandra. Också i ett led att se hur man kommunicerar då med varandra. Hur formulerar jag vad jag är ute efter. Alla fick göra samma scen. Och sen gjorde jag även den scenen med Angeredsstudenterna. Utifrån att jag var tvungen att jobba med 13 skådespelare och det var bara 2 roller i den där scenen. Så då hittade vi på liksom en situation där vi kunde få in 6 åt gången och så satt de andra skådespelarna och tittade medan jag regisserade då.
Och sen så fick alla klippa och så redovisade vi och då hade vi liksom 7 olika filmer. Vi kan inte förstå, ingen människa kan förstå att alla jobbat med samma text. Det går liksom inte att förstå när man ser de här. Och sen visade jag scenen, för jag hade nämligen gjort den var en scen från Vår tid är nu. Säsong 2. Vilket ingen heller förstod. Och det blev en väldigt tydlig övning för mig och förhoppningsvis för studenterna i att regi handlar så extremt mycket om vilka val man tar. Och vem man är och vad man är intresserad av. Och det försöker vi jobba då väldigt mycket med på valen. Master kan jag säga lite snabbt om också. För att den är 2-årig internationell master. Nu har vi 7 studenter som går. Det är också fokus processorienterat väldigt mycket. Man ska ha en frågeställning. För den är också, man kan forska. Tanken är ju numera att man ska kunna göra doktorera i film. Vi har en Patrik Eriksson som precis har doktorerat faktiskt. Det tog ungefär också 20 år som han var innan, som inte riktigt men nästan. Men alltså man söker med en frågeställning som man har. Och så är det den frågeställningen man arbetar med. Om jag tittar på de studenterna som är handledare nu så har de extremt olika bakgrund. En är dansare, någon är dokumentärfilmare, en är jätteetablerad stillbildsfotograf som vill jobba med rörlig bild. Så det känns väldigt spännande. Det är också första året som de som går nu i 2:an kommer också visa ett arbete på Utifrån filmfestival. 15 minuter rörligt material kan man säga. Som är ett utdrag av projekt de håller på med. Eller också någonting man bara vill undersöka då de här 2 åren. Ja, jag tänkte visst inte om det var någon som ville ställa någon fråga, för då är det möjligt. Annars är jag jättekort här utanför. Annars är också Lisa Forslund och någon annan. Lisa. Just det, vi kommer ta frågorna i pausen. Ja, just det. Men jag kan säga att Lisa kommer sitta här och stå här utanför och prata. Perfekt. Eller det finns ett litet bord här utanför där Lisa och jag kan stå en liten stund innan jag ska åka hem igen. Men jag förstår inga frågor nu. Nej, utan nu lämnar du över stafettpinnen till Maria. Ja. Tack Andrea. Hej, jag heter Maria Hedman-Wittfeldt. Jag är chef på institutionen för film och media på STDH, fortfarande en del av SKH, i huset här bredvid. SKH betyder Stockholms konstnärliga högskola. Vi är också en sammanslagning mellan ett antal skolor. Dans och cirkus, Operahögskolan och STDH. Vi öppnar vår antagning på fredag vid midnatt av de 2 nya program som vi har arbetat fram under året. Vi har gjort om lite. Vi tar med oss det bästa. Men flyttar in i en ny struktur. Film och media. Det här har varit vår strategiska plan under ganska lång tid. Där vi då man kan titta på den åt det hållet eller så kan man titta på den åt det hållet. Allting syftar till att utveckla och arbeta med film och media som konstart. Hittills så har ju film- och media-institutionen varit delad i 2 delar. Det har varit media som har varit dokumentär, tv, animation och radio. Och sen har det varit film som har utbildat då 6 stycken funktioner, eller 7 numera, i film. Men de har aldrig samverkat. Men nu har vi ändrat på det. Om man kommer in som filmfotograf så gör man både dokumentär och fiktion. Eller som klippare, eller som regissör. Eller som manusförfattare kanske till och med. Det är först på masternivå som man väljer på riktigt att fördjupa sitt konstnärliga arbete inom ett format. Eller en distributionsform kanske. Eller inom en yrkesfunktion. Till kandidaten söker man om man inte har jobbat professionellt. Du behöver inte heller ha gått en förutbildning. Du vet att du vill skapa film, du vill göra radio, du vill berätta i det mediumet. Men du vet kanske inte riktigt exakt vilken funktion.
Det finns massor av information om det här på vår hemsida från och med fredag. Har du jobbat i branschen, gjort några kortfilmer, gjort radioprogram, dokumentärfilmer, eller kanske kommer från ett annat håll, du kanske har gått arkitekthögskolan, så kan du också söka vissa av våra inriktningar där. Men du vill fördjupa ditt konstnärliga uttryck ytterligare. Och precis som Valand så har ju vi också doktorander. En master är forskningsförberedande. Och i det fall du inte vill forska i framtiden, för det kan hända att du inte vill, du kan kanske bara göra film, tror du i alla fall nu, så kommer den här fördjupande forskningsfrågan eller det arbete kring att reflektera kring ditt eget konstnärliga arbete ändå vara någonting som kommer att ge ditt filmskapande en väldigt bra fördjupning, eller till och med, jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka det. Liksom, jag kan se, vi har ju också doktorander. Vi har ju Mia Engberg till exempel och Marcus Lindén som ni har ju också sett på bio. Man får möjligheten där att verkligen undersöka vad kärnan i konstnärskapet, den egna frågan, är. Så att, jag rekommenderar det verkligen. Gå en master och sök sen till doktorandutbildningen. 5 år i den. Så har man gått igenom hela så är det, men då har man betalt. Så att de behöver, precis, det är det som är så bra med den. Ska ni också in här nu? Ja. Jag ska inte prata så länge. Vi tar in 35-40 studenter på kandidat vartannat år. Vi tar in 20 cirka på master varje år. Med lite olika inriktningar. Men jag kommer också stå där ute sen. Så. Och det kommer finnas mycket information, för det är ganska mycket nytt, bara så ni vet. Nu, jävlar, nu ska vi visa en liten övning som vi hade. Det här är Bella, klippstudent på SDH. Vi gjorde en övning. Nu var det en studieövning, och tro inte att alla våra övningar är i studio. Det är så att vi klämde ut allt vad vi kunde från ett studiebygge som en masterstudent hade gjort. Sen var det en foto var där med ljussättningsövningar, det var andra som var där. Och på slutklämmen så gjorde vi en studieövning med hela filmklassen. Den var precis som Mark sa, vi bestämmer det här ska ni göra. Och så var det. Manus skrev ett manus, regi fick inte veta vad manus skrev. Alla fick bara reda på det typ dagen innan. Det fanns en vägg som man kunde skjuta på i studion. Man hade lite rekvisita som man kunde ändra om. Och det är fantastiskt vad man kan göra på en dag. Men det som är mest intressant var det att sen när vi gjorde så, det var, alltså, om ni förstår, det var en väldig logistik. Det var A-team, B-team, C- och D-team gjorde någonting annat. Och sen var det som i 3 veckor så höll vi på så där. Och det var bara gå på 8-17, ni ska vara klara. Men det som var på sätt kontentan av det hela, förutom att man jobbade väldigt snabbt ihop, fick använda sina grå, så är det här ordet närvaro. För det handlar om närvaro varenda sekund. Och det man gjorde också var då att i A-teamet så var det A-klippare, förstår du? Klippare som var med i teamet och visste vad alla pratade om och vem som var huvudpersonen och så vidare. Men sen fick också B-klipparen, det betyder inte A, B, 1, 2, utan den fick bara freewheela med samma material. Allt handlar om att ni hade 6 timmar på er klippare. Från 8 till 15, är det 6 timmar? Precis, jag kan förtydliga lite. Ja, nu får du ta över. Det handlade om perspektiv. Så att manus skrev ett manus med 2 karaktärer. Och då hade vi som team bestämt att vi skulle ta det från en karaktärsperspektiv. Och sen när vi klippte så fick vi också klippa en annan grupps övning och då välja det andra perspektivet. Så vi tänkte visa ett litet klipp nu som är alltså samma material med 2 olika klippningar från olika perspektiv. Och olika klippare. Precis, olika klippare.
Gå fort här. Jag fattar inte hur hon kan vilja visa upp sig så här. Det här är porr. Det här är precis raka motsatsen kan jag säga. Det här är absolut inte objektifiering. Du är inte bättre än någon jävla bingo-rimer. Du, jag ska ju ställa ut de här. Lägg av! Nej. Får jag den? Nej, du. Jag tror inte Lisa uppskattar att du gör så här. Lägg av, säger jag! Vet hon ens om att du är här? Lägg av! Men vad fan, får jag den? Får jag den? Nej, men vad fan! Vad i helvete? Alltså, jag fattar inte hur hon kan vilja visa upp sig så här. Fy fan. Det här är ju porr. Nej, men alltså sluta. Det här är precis raka motsatsen. Det är så jävla dumt alltså. Det är kvinnokroppen i abstrakt form. Det är precis raka motsatsen till objektifiering. Fattar du inte det? Är det den? Ja, det är den här. Du är för fan inte bättre än jävla bingo-rimer. Lägg av, jag ska ju ställa ut dem där för fan. Lägg av. Sluta. Men vad fan, nej, du. Jag tror inte Lisa uppskattar att du gör så här. Vet hon ens om att du är här? Lägg av, säger jag. Får jag den? Okej, förlåt. Ja. Nej, men aj! Hej, Sara Bros heter jag. Jag är filmare och utbildningsledare på Alma. Manusutbildning. Vi ska ha en liten PowerPoint här. Alma är en vidareutbildning för de som vill utvecklas som manusförfattare. Men det är också en kompetensutvecklingsmöjlighet för andra, till exempel producenter, regissörer, skådespelare som vill fördjupa sina kunskaper inom manus. 3 terminer, distans, delvis, med träffar i Sunne, Värmland, Göteborg, Stockholm, Malmö, Köpenhamn och hittills också i Berlin. Ja, vi kan ta nästa bild. Nu ska vi se. Alma har sin bas i Värmland som är väldigt starkt förknippat med kulturarv. Här ser vi Göran Tunström och Selma Lagerlöf, Mårbacka. Jag växte själv upp här ute i öde, eller vad ska man kalla det för? Ja, men ödemarken lite utanför, och flyttade därifrån så fort jag kunde när jag var tonåring och trodde aldrig jag skulle återvända. Men det gjorde jag några år senare efter att ha varit på andra platser och studerat och rest. Och då bestämde jag mig för att jag skulle starta upp någonting, bygga, skapa ett eget sammanhang och inte definiera mig själv som att jag befann mig i periferin, utan skapa ett centrum och se till att saker skulle hända. Vi kan ta nästa slide. Så Alma har sin bas på ett ställe som heter Alma Lövmuseum, som startades upp av min far, Mark Bros, 98. Och han gjorde det mycket för att skapa ett alternativ till just det här tillbakablickandet och kulturarvet som det finns väldigt mycket av ute på landet. Så det här är ett centrum för samtida internationell konst. Och det här är också hemvisten för Alma manusutbildning. Utbildningen startade på en skola i Sunne som heter Broby Grafiska, på initiativ av Film i Värmland för många år sedan, och sen har den utvecklats och nu blivit en yrkeshögskoleutbildning. Ja, här ser vi lite bilder från platsen. Det är 18 paviljonger som ligger i en skog precis vid en sjö. Det finns en lada som kallas för Palatset och det finns utställningslokaler
utrymmen där man kan ha workshops och det är hästar som går omkring och det är en massa konstinstallationer och där står min syster som nu driver stället. Och det ligger alltså mitt ute i ingenstans kan man säga, utanför Sunne. Ja, vi kan ta nästa slide. Här ser vi några bilder från uppstartsveckan som vi alltid har här ute med utbildningen. Det är 18 studerande. Och vi har också en herrgård som heter Gunnerudsgården, residens Gunnerud, som ligger i anslutning till Alma, där vi har workshops och föreläsningar och bland annat återkommande varje år tillsammans med Filmlans, produktionsbolaget. Min ambition mycket, och du kan stoppa där, eller du kan gå tillbaka. Eller, ja, precis. Min ambition mycket när jag startade upp Alma var också att skapa en utbildning som jag själv alltid hade saknat. Visionen, nu ska jag läsa lite innantill här, visionen med Alma, det är att skapa en utbildning där man kombinerar hög kvalitet, hög ambitionsnivå med ett personligt förhållningssätt och ett rum och en miljö där alla ska känna sig välkomna och också våga experimentera, även våga misslyckas, vilket till stor del bygger på tillit. Där alla ska kunna utveckla sin egen röst och metod och samtidigt lära sig hantverket. Både kunna utveckla originalidéer men också kunna arbeta med andras. Där olika förhållningssätt och metoder ska kunna presenteras och där det hela tiden uppstår krockar och oväntade möten. Där det inte bara är en viss typ av berättelse eller genre får plats utan en mångfald. Och bara att komma till den här platsen innebär liksom en viss förvirring. Man vet inte riktigt var man är någonstans. Det kan vara lite av en slags surrealistisk känsla. Man kanske inte förstår allt, vilket jag ibland tycker är ganska härligt. Att man måste inte alltid förstå allt. Man förstår inte ens knappt sig själv. Liksom. Jag tror också att det är bra med den här förvirringen för att undvika att kanske falla in i gamla mönster eller gamla roller. Och framförallt att inte känna sig som en student som sitter i skolbänken på en institution, utan att man måste på något sätt omdefiniera sig själv delvis. Vem man är och vad man vill. För mig som utbildningsledare så är också alla detaljer väldigt viktiga för helheten. Att skapa ett rum där man utvecklas och hittar sin riktning, kanske inte bara i arbetet, utan kanske även till viss del i livet. Under utbildningen så utvecklar de studerande idéer för långfilm, kortfilm och dramaserier. Och som yrkeshögskoleutbildning så har vi också hela tiden en närhet till branschen. Dialog med branschen. Både genom föreläsningar och möten men också genom praktik på 10 veckor. Jag tror att det är väldigt viktigt också att både stå väldigt öppen och hela tiden föra en dialog och öppna upp för samarbeten och samtal, men också att faktiskt kunna skapa ett skyddat rum, ett slutet rum. Vi samarbetar också väldigt gärna med andra. Vi har samarbeten med STDH, med Valand, flera andra platser, institutioner och organisationer. Vi har träffat på olika platser också och varje träff har lite olika karaktär. Här i Stockholm samarbetar vi bland annat med Filmbasen, Anna i Sörmland, Samuel Melin sitter här. Ute i Alby, i Malmö, Film i Skåne, Filmcentrum Syd, Teaterhögskolan. I Köpenhamn, Super 16, skolan som är knuten till Nordisk film. Och många andra. Under nästa träff som vi har i Göteborg på filmfestivalen så samarbetar vi med Lindholmen Science Park och Region Värmland bland annat. Och kommer ha en liten minifestival. Manus med John York, Vinka Wideman och Ellis Freeman. Så jag brinner väldigt mycket för att skapa de också mötesplatserna och sammanhangen och samtalen. Nu tror jag att tiden börjar rinna iväg. Vi kan liksom köra några slides nu. Om vi tar några bilder. Här är de fantastiska, underbara studerande på utbildningen och några namn på några som har gått tidigare. Här är några av de föreläsare och lärare som vi har. Vissa är fasta, andra är tillfälliga. Petra Reveny, huvudlärare, lite av kurslitteraturen. Som också visar lite grann på krockarna mellan lite olika förhållningssätt. Allt ifrån mer poetiskt abstrakt till
mer traditionellt. Sara vi gör en bok varje år på utbildningen. Här ute i pausen så får ni ändå ta ett ex av den som är högst upp till höger. De andra finns på vår hemsida. Och vi skulle berätta någonting också om någon metod eller hur vi arbetar på utbildningen. Och vi har en massa olika övningar så jag skulle kunna skicka med. Men det jag har tänkt mycket på är att det viktigaste, eller nästan svåraste idag tycker jag är att försöka komma ifrån alla distraktioner och liksom hitta fokus och sinnesro och stänga av liksom allt utanför och gå in i sin egen värld. Så jag skulle tipsa om en app som kommer här som heter Self-Control, som många kanske känner till, men som då handlar om att man kan blockera vissa webbsidor, till exempel sociala medier. Och det är omöjligt att komma ut. Alltså man kan liksom inte avblockera, utan är de blockerade i 5 timmar så är de liksom, det går inte. Väldigt, väldigt hjälpfullt när man skriver. Vi kan ta nästa slide. Jag skulle också vilja tipsa om morning pages, som handlar om att man varje morgon skriver 3 sidor direkt när man vaknar för hand. När man befinner sig i det här tillståndet mellan dröm och vakenhet och liksom inte riktigt man har inte riktigt gått in liksom i dagen än, utan befinner sig lite mer skört tillstånd kanske, för att komma i kontakt med det undermedvetna eller vad som nu kan uppstå. Att man inte är så mycket uppe i huvudet, som jag tror är ett stort problem ibland, att man konstruerar så mycket och kanske inte alltid liksom är så mycket i sig själv. David Lynch skulle jag tipsa om också, Catching the Big Fish. Han pratar också mycket om transcendental meditation. Vi pratar en hel del på utbildning också om det här med mental hälsa, hur man kan behålla liksom sin mentala hälsa. Och, som jag tror men det är väldigt många som blir utbrända och kör slut på sig. Och liksom, det är otroligt viktigt att tänka på att också försöka hålla ihop. Och David Lynch menar också att vill man fånga de stora fiskarna så måste man liksom ge sig ner på de djupa vattnen, för det är där de stora fiskarna finns. De små fiskarna simmar uppe på ytan. Så att liksom också gå in i sig själv och våga möta det som finns inom en själv. Både det som är ljus och kanske mörkt. Jag vet inte om jag hade något mer. Nej, det hade jag inte. Men vi finns där ute i pausen, och kan inte alla ni som går Alma eller har gått Alma vinka? Jag tror att ni är ganska många. Jättemånga sitter här. Så vi står ute i pausen och kommer gärna fram och prata med oss. Och jag vill också bara avsluta med att jag tyckte det var så inspirerande. Mark Jenkins sa det här med att gå tillbaka till lusten. Jag tänker på det med mitt eget arbete. När jag slutar känna lust inför att driva den här utbildningen så kommer jag sluta. Jag kan också rekommendera att göra saker för andra. Skapa sammanhang för andra och inte bara... Man blir så självupptagen lätt. Jag håller också på med egna filmer, men det är väldigt skönt att liksom inte bara sitta och hålla på med sig själv. Så tack för mig. Filmskolorna, gud vad spännande, jättefin, man vill ju bara veta mer här också. Så nu ska vi ta paus, och i där ute, förutom alla de här fantastiska skolorna ni fick höra om, så finns även representanter vid borden. Ni bara hittar skyltarna om ni vill nyfikna på Högskolan Dalarna, Storyutbildningen på Gotland eller Biskopsarnö manusutbildning. Och sen ses vi här igen 14.50, pigga, glada, och ska få lyssna på 14.50, 10:03. Och då får vi lyssna på Monia Chokri. Wow, välkomna tillbaka då. We are so honored and thrilled to have Monia here and to moderate this Q&A with Monia Chokri. We are so happy to welcome you, Jonas Pedersen Hardebrand, who is distribution manager at the distributor Triumph. So please warm hands for Jonas and Monia! Yay! Hello. Hey.
Everyone hears me, I hope, in the back and the sides and so on. Yeah, you already got introduced, but I also want to say welcome, Monia Chokri. Thank you so much for having me. Yeah. I don't know how many people that have seen the film A Brother's Love or La Femme de mon frère. Exactly. La Femme de mon frère. La Femme de mon frère. Yeah. Okay. Or in Swedish it's called Jag och min bror. But so we will. Okay, it's fun in my tongue because I'm from the southern Sweden, so my R's are really good in French. Already like little thinking about your okay. Yeah, but they're good in French, but they're quite funny in Swedish. So but I just wanted to begin with saying that I saw your film the first time when I went to Cannes, and I remember I coming from the airport and I was super excited, and I was literally running to go see the film, who was in competition in Onsdagen. And I had some expectations because I saw the poster, I saw some artwork, I saw the title, or I knew the title of the film, and I also knew you from your previous work. So I was like, oh yes, this is going to be so much fun. And I think I got the last And ticket. you were very disappointed. Yeah, that's actually the end of this will be like... All this running for this. Yeah, no. And I came in and I just saw this, for me, an amazing movie. And the audience were really in it. And I think we're going to start with the clip. Yeah, let's do that. But also, I feel like I wanted to start, not in the end, but sometimes in the middle of being Cannes, because I think that Cannes was maybe in the middle, and you have pre-Cannes or after Cannes. How did it feel to have your debut feature film premiered in Cannes? It was very stressful, actually, to be honest. When I went to Cannes for the first time, it was in 2010. I went for Heartbeats from Zerudolan, and I was thinking, like, when I was in Cannes, it's very stressful. It's a very hard environment because everyone has a film. It's a high quality standard for film in Cannes, so you feel very small very rapidly. And I remember that I said to myself, this is really weird to walk in your dream. You know, normally, like, you have dreams. When you think of, like, dreaming stuff as a creator or whatever in life, you know, you think of having children or whatever. It's amazing. It's always, like, blurred and very successful. And then when you, like, have actually kids, you're like, oh, okay, I'm very tired. So it's the same for Cannes. I was walking, and then I was like, oh, it's stressful. So I knew that I would stress when I would come with my movie. So that was the first thing. But then it was very exciting for me to be there as a director and not only as an actress. When you're an actor, especially in France, where they still have kind of gender and equality problem with that, you can feel like an object or something, someone that, like, just is interesting because of what you look like or whatever. Like, your thought is not very important. And then I changed myself to be there and to interact with other directors and being considered, like, for what I'm thinking and my creativity. So for me it was fulfilling and a very exciting feeling of being, that people interact with you because of your idea. So, and I would say, like, to finish about that, is the fact that for me, Cannes is, like, being in Cannes or, like, having a success in festival with your film, it's nice, but the first thing I thought two things about Cannes. The first thing was the next movie has to be way better. It was my first thought. And my second thought was, all this circus, because it's a circus, which there's not so much cinema in Cannes. They're more like, I used to, like, letters and fame and stuff, like, very, like, red carpet. We talk more about red carpet in Cannes than film. So I was thinking, it gives me freedom. Like, the fact that now that I was validated by Cannes, I was like, okay, it's a moment to pass, to be stressful, but the real fun with that and the real
value of being in a major festival is my next move as a creator. I'm gonna get more liberty and more freedom, and it's the thing that you're looking for as a creator. Yeah, and you just answer one of my... At the end of the conference, because my answer is but my next question was actually if it was a dream for you to come to Cannes, or maybe like... Yeah, for sure. I mean, every author, like cineast, or like cinema artist, I don't know if they're like, if you don't dream of that. I mean, we all know that it's a game changer for your career. So I would be dishonest to say no, I didn't ever dream of it. We're gonna screen the first clip that we have because I don't know how many people that have don't really know about the movie in that sense. So we're gonna screen the first clip, and then you can explain a little bit about what characters we see. Okay. Yeah. My answer is very long. It's because I like words. Yeah, if you see the film, you can you realize that you like words. There's so much words in it. Like, but the words are. You're gonna tell us who the characters are in the movie, but I also feel like the words are so intellectual, but still very raw and honest. You know, it's not pretentious in that, but it's smart, and I feel like. Then you can just bombard at least me with words, so that's fine. But it's just because in life we do that. You see what we're interacting right now, like we do. We use so much words. And of course cinema is not made by words. Like historically there's something about cinema that's more about images than very dialogue. Like it's more like we say it like it's more for TV or for stage play or whatever. But for me, words is also action, and it's also because probably I'm an actor too. So I always start my writing is all about actors and something that we can be related to, and words are the thing that actors need to be to create their characters. So yeah, that's how I would. Do you think that comes from beginning as an actress and then continue on as a writer and a director? Yeah. For me, like the action and even like the transformation in the drama line of my screenplay is always around dialogues. Like dialogues, like manage the scene, and it can be a change for the next scene. Like what's going on in the words, not even like in the images. So tell us a little bit about the characters that we see in the film. It's the family. So I don't know. Like the story is like her story is Sophia. She's a like mid-30s something, and she just finished her master in political philosophy on Gramsci, which is like a philosopher, Italian philosopher, and so she's in front of nothing because she has no job and stuff, and she lives in her other brother's place, Karim, that we see also in this extract, and they have a fusional relationship, and this relationship is compromised. When the brother falls in love with someone else. I mean, someone, because he's in love with his sister, which would be very weird. Anyway, so we see the parents too in this extract. They're part of the story. So anyway, yeah. They have a very special relationship, Sophia and Karim. Yeah, they have a fusional relationship. Yeah, they're really close. And you have a brother as well, right? That's always a question. No. You don't? Yes, I have. Yeah, for sure. Yeah, yes, I have a brother, and we have like 3 years of difference. He's 3 years older than me. And we used to have this kind of fusional relationship, but when we were more like in our 20s. And so I always base my script on, so it's not an autobiography, but it's something that I felt. Like I always like write about my like feelings, like something that it happened, but it's like after that, like it's not my story, and it's not like
so yeah, at one point, like I remember that like my brother, like we were super, like we're together all the time, and then like he fell in love with someone, and I just felt that at this moment, like I saw him actually act like he was acting with me. Like in this kind of like, you know, when you have a fusional relationship, it can be like brother and sister, it can be friends, but I saw like some behavior that belongs to our relationship. And I was like, okay, maybe like I need to get out and make a step back to become myself an adult, me able to get serious relationship and let him like grow in this relationship. And it was the idea, the base of the idea of my story was about that, is the fact that, I mean, I know very well this relationship, and it looked like a love relationship, except the fact that you don't have any intercourse or physical relationship with your brother or your sister, of course. And so I was thinking, oh, maybe it's interesting to talk about this relationship and to see how much it looks like. I mean, it's a film about how you learn to love, and how love in your family, because it's also a tribute to family, how love in your family can make you pass through a very rough time. So yeah. Because there are some other interesting love stories, not only, as you say, between two people that are in love, but there are also different kind of love stories in this, not only between Karim and with Sofia. Yeah. But so the idea from the beginning was not you and your brother, but to do a story about a brother and a sister. Yeah, actually, because there wasn't no film about that. There's Love Stream from Cassavetes, his last movie. It's actually a beautiful film about this kind of relationship. But most of the time, when we talk about this kind of relationship in film, we put it in the incest world. Like there's so much film, like The Dreamers, for example, from Bertolucci, Marguerite and Julien from Valérie Donzelli. There's a lot of example of that, and I was like, it's not accurate. Like, I mean, it's okay to make movie about incest and brother and sister, but it's the thing that's not interesting. I mean, because the moment you put incest, it's a false relationship between brother and sister. It's just like a fake film about brother and sister, but it's talk about a love relationship. And the specific thing about, of course, as I said, for brother and sister, and I'm going to tell it again, you don't have to get intercourse with your brother. No, but anyway, so it was interesting to get this feeling of love relationship, but like without this. Yeah, I was also about to ask if you felt that to make, because this is your debut feature film, you've already done a debut short film, which is called Quelqu'un d'extraordinaire. Quelqu'un d'extraordinaire, an extraordinary person. Yeah, so, but this is your first feature film that you made. And did you feel that it has to be personal for you to actually do it? Because I asked you before, so I think that I can say it now. You're not actually, you haven't studied writing or directing in that sense, but you're an actress, you have a degree in arts. Yeah, I did drama school. So did you feel like for you to take the step to become a director, if you say that you become a director, did you feel that it had to be personal for you? Yeah, it's not, I mean, even I would study film, as I told you a little bit earlier, I haven't studied film, but I've been to so much sets, and I met so much director during my 10 years before I started to direct, that I feel that I was like in constant masterclass with a director. And my advantage is the fact that other directors don't go to other sets. They don't meet other way of filming. They just know their own way to do stuff. And it's a big chance for me, because I realized that there's so much way to do movie, so much way to direct, so much way to create. And actually the best thing that I learned is there's no rules. And so I didn't get rules for myself too. I was like, okay, I can invent my way of
direct. So anyway, it's about that for directing. But yeah, to answer your question about personal, is I think, I mean, because learning to write is very difficult. It's another thing that people don't do together. Like, you can't sit close to Woody Allen and like, I mean, maybe you're lucky and you're close to Woody Allen, but you can't sit close to a writer and look how he's writing. Like, no one is doing that. So you have to learn by yourself to write, which is very difficult, which is very depressing, because you're by yourself for a long time, and then like after like a few months, you give it to like your producer, and he's reading it for 2 hours, and is like, this is shit. Like, I've worked for 5 months on a piece of shit. So, and it's so like, and at the beginning when I started to write A Brother's Love, it was less sincere, I would say. It was less close to myself, less personal, and I was wrong. And the moment, it was a very long road to write this film. It took me like 3.5 years or something. And the minute I started to say, no, I have to tell a story that's very close to me. I have to put my character, because it's also based on my family dynamic. So the moment I decided to not be pudic, I don't know if it's a word in English. Pudic. Pudic. Is there some French speaker here? Prude, I think. Yeah. I think my screenplay was better. Yeah. But so I think writing is about sincerity. Yeah. Like you have to be with like clear with your mind and your. I feel that you always know when a screenplay is not very from the heart and for the first film, I think it's a good idea to do something personal. Yeah. But it's also very challenging to do something that you have to turn yourself inside out and realize, okay, maybe this is me. Because I've seen the movie a couple of times, and I feel for every time I see, I'm either Karim or I am Sofia in this sense. Was that part of the way you were writing it and directing it, not to feel like you're either one of the person? This is weird, because for my short and for this film, like the main character is not likable. What I mean is, like, I don't make people, like, I don't care about being writing heroes. Like, people are not heroes. Like, it was the subject actually of An Extraordinary Person too. Is you can be a hero for someone and a loser or a very bad person for someone else in the same day. So I like the idea that I want to write something that's true to human being everything, being sometimes bad, sometimes soft, sometimes and so I guess you can belong, it depends on your mood. You can be one of other character. But so this began as an idea that you wanted to write something about it. Was it sure? Were you sure from the beginning, I'm going to direct it as well, or did it come? You wrote. You wrote because you wanted to direct. Yeah, I went to directing from writing. I started to write after I did Heartbeats and Laurence Anyways with Xavier Dolan. I started to write around 2011 or something, a feature, and then I didn't want to direct it. I wanted to give it to someone else, and then I met my producer Nancy Grant, and she told me I'm pretty interested by your idea. And the more and more I was writing, the more and more I told her, my problem is I see the images, and the more and more I couldn't give it to someone else. Since I didn't have any experience, she told me, well, let's try, maybe you can do a short to see if you like it. So at my 30th birthday, she didn't know how to give me, what to give me, and she was like,
going like from her office to my like party, and she gave me a business card of her a company, producing company, Debutfilm, and it was written, good for one film, all paid. It was the best present I ever had in my life. And she thought like I would do like a little thing, and I did like a big 20, like it's almost like it's 30 minutes film, like it's a long with few like 8 actresses and stuff, like it's a big thing. And so it was the best present ever because then voilà. Was that when you turned 30? Yeah. And so the process of doing this film must have been quite fast then, right? I mean, I did An Extraordinary Person. I was like, I'm 37 now. Yeah. It's because I look young. Yeah, yeah. We're talking about the Swedish weather making us young, but I mean the Canadian weather as well. Yeah, that's true. It's very good for the skin. All this. The process. It's like we're flirting. Yeah, no, they know. But the process. What should I know? So the process from starting to work with A Brother's Love. Can we go there? Yeah. Maybe we should do it. No, but I want to hear about the process first. Anyway, I did the An Extraordinary Person. I wrote it like 2 weeks, and anyway, I think I was 31 when we released the film, and then I was already starting to write Brother's Love. It took me 3.5 years or so, but I was like working also as an actor, so I was leaving my script sometimes for 6 months on the side, and going back to the script after, and going playing on other movies and stuff. And so and after we financed it, and I shot it a 1.5 years ago, 2017-8. Yeah, so it took few times, like 4 years. I'm not a filmmaker, but I can imagine that a film that has this much dialogue that this film has, it has to be a lot of turns for the script. And it may be good also to leave it for a little time and come back to it and see, does it fit, does that fit with that part, and so on. So I think... But my problem is not... too close. My problem is not so much about dialogues. I had more problem with structure. I wasn't that good with structure. I didn't make a skeleton before I wrote, so it lost me a lot in my writing. And I did it for my next movie, and like it took me like 6 months to write it. And so I realized that it's good to make a structure before you dive in the screenplay. So, but yeah, of course, dialogue. Like I always like pass on dialogues. Like I always come back to dialogues. Like I'm crazy about that. Like I'm very precise, and I want it very well done. And for actors too, like I want them to be very happy to play that. Yeah, that's a good thing, I think, about being an actress. But I want to make them happy as I would be happy to be on set with something. It's my biggest concern. So we're going to see the next clip, and I think that one thing that is very interesting about your film in that sense is also that there is a lot of dialogue in it, but you also use the silence very good in that part, because there is a lot of dialogue, so when there is a silence, you really feel the silence. So let's do the second clip, please. Well, here we can see the third main part. Third wheel. The third wheel. The base of the problem. Yeah. Can you explain a little bit just what we saw? Yeah, she goes for an abortion with her brother, and so that's how they meet with the brother, and then they're gonna meet each other after a while. Anyway, so it's this first thing we see. Actually, it's the first moment we see this character, and we start to meet her by this silence, by this moment of like looking for a pen. So it's probably why you wanted to show me that, to talk about that. Yeah, but I feel like I love this idea of like
presenting a character with a physical thing instead of like hearing him talking, because it says a lot actually, and it's a thing that like I didn't invent it for sure, but it's a thing that I see a lot. Like for example, in a Brother Coen film, they're master of that, and it's so funny. Like it's so good to like. Just like with the environment, like you see her office, what she's doing, and it starts like you know already stuff about her, and I like the idea that it makes her already like you think, okay, she's someone like who has like a neurotic personality. She has trouble, like she needs her pen, like she one pen, not like the one around her, but like the pen. So I like, yeah, that's why we did that. And I actually invented that on set. It's not on the screenplay. And I was like, oh, that would be great to do that. Yeah, and the character's name is Eloise, and she is the love interest of Carré later on. So I think that the two scenes that we saw, the first one from the dinner table, and this is the next one, you can see the rapid dialogue, even though it's not fully with dialogue. So when you were going to direct this film, or when you wrote the screenplay, did you feel like, I'm going to do exactly the way I want to do it? Or did you feel like, I need to conform in some senses? Or did you feel like you were... Conform to who? To what? Yeah, but conform to, because there are, you know, the clip, like the editing, for example. Did you feel like, I can do edit either way I want, or I can put music however I want? Yes. There was never any... That's the idea of super pissed. Breaking stuff. Yeah. No, but that's my point. That's the thing that I always say when I do like masterclass or stuff with young director is there's no rules. There's no rules. The only rules you get is the one you get to yourself and how you want to do it. If you want to be like unique, you have to invent your own way of doing cinema. The greatest filmmaker, you know them without seeing the credits. You can tell it's a Xavier Dolan movie. You can tell it's a whatever Coen Brothers movie. You can tell with every great master director. You know without, because they invent their own way of filming. So the worst thing for a young director is follow the path of anyone. You have to be free and not thinking, oh, I can't do this because maybe it's going to be wrong. You have to try stuff. You have to sometimes not succeed in some stuff, but you have to try. If you don't try, you don't know if it's working or not. And then you can invent new way of thinking cinema. If there was no change in cinema, like the cinema would not being better and more interesting. Like if everyone was doing the same thing at the Brother Lumiere for like 150 years. This is silly. Yeah. It's the best thing in art is you can do whatever you want and the way you want to do it. Thank you. Yeah. It's important because, and I want to say that because it's not just, I'm going to say that especially for women, but also for young guys. You manage like 40 people around you, 30 people on set. And before that, with your screenplay, people's going to tell you, and the people is around you is regular people. Even like their producer, even their people that are in cinema, they don't have your creativity and your imagination. So they're going to push you to be normal. They're going to say to your script, yeah, but at the page 20, you have to have this thing. Yeah, but no, it's too long. Now, like the distributor, they won't read your script when it's more than 100 pages. This is fucked up. Like cinema cannot be, like everyone cannot be just make film with like 90 or 100 pages. Otherwise, like you would never see like The Godfather. This is silly. And so, and I remember like the first week of my film, I was filming at the Karim apartment, and I decided to do like there's not so much of like
field, how you say champ contre champ, like field, how you say, like when you film someone on the side and you reverse cam, like, yeah, like, there's not so much like a normal reverse, yeah. And so I was filming, like I decided to put my frame just a little bit up with the brother and stuff. And my DOP that I love so much, and she's brilliant. But at this night she was like, her and the guy who was doing the focus puller, they were telling me like, are you sure? Like, you want to do like the frame like this? And they were very judging me, and I was like, yes. So I had to fight. And a few days later, the focus puller that I didn't really know at the time came to me and I was like, okay, I understand what you want to do. But you have to fight for every single thing, especially when it's your first film or first short. You're going to fight for every idea you're going to get, but you have to fight for it. Yeah. I think it was a leading question. After I've seen the movie, I feel like you had a lot of freedom to do a lot of interesting... Because I gave myself Yeah. But I love the answer because of that. Yeah. No one's going to give you freedom. No, but then you had to have good producers. I mean, you had to have good people around you that have let you work the way you want to work. And I'm glad you talk about producing, because I always say Nancy Grant is an amazing director. You see, like she just like she didn't know that I could direct, and she gave me money to make a short, so you can tell that she's a crazy person, but also she likes to take bets on people or like gambling, which is very rare now in the producing world, that producers are like gambling on creator. And I always say that producer is it's a major position with you, like on your side for creating a film. Most of the young directors are very stressful about, like, they want to find like already like a producer and find like someone like know whatever who he's gonna be, and you say like, okay, with the producer I'll have money and I'll be fine. That's not producers are not there just for money. It's like it's a tiny part of the job. I mean, they have to search for money. Hopefully. But they're gonna be close to you, and you're gonna be hand in hand with them for like maybe like 3 or 4 or 5 years. It's a psychological. You have like a psychological relationship with them too. A creative relationship. Like my producer is my best reader. She's the one who gives me the best advice on my screenplay, in my editing room. So yeah, it's a really, really delicate and important relationship. Yeah, and I think that even though in this film you're both the writer, director, and the editor, it's still a collaborative art to make film. Were you able to pick to work with the people that you wanted? Because as you're French Canadian and you work in Quebec, it seems like some of the actors we've seen from Xavier Dolan movies, and I guess that you have. Was it easy for you to create an environment with people that you trust and that you want to? Well, my chances to work in this business for 15 years. So, like a lot of like. The main actress is one of my greatest friends. The blonde girl also, Eloise, that you just saw. She's we did a drama school together. She's almost my sister. Patrick too is playing Karim. I know him well. We played together in a series. So yeah, I know, and I met so much technician too, which is very cool because I went to so much set that I could reach and find. People that I like. So it's very difficult to build a good team. It takes a lot of time, a lot of movies. Sometimes it takes 5 movies to really settle down your best gold team. But I would say and I won't tell the name, but I would say I had it was 90% very good gold team.
just for the interest, and I don't know if you know this just by head, but how many females were there in main positions in your film? Because you have the main actress, of course, and you. It's like the costume director, the DOP. I collaborate with the woman for the editing too, Justin. I don't know. So it was mainly a female workplace? No, I would say it was half and half. I don't know. Yeah. I don't care about that. I mean, I don't want to say that I don't care about that, but I hope that one day we won't have to think about that. Yeah. We just take the best person, and it can be a man, it can be a woman, and it won't be a problem because we're gonna think that there's something that we always say that annoys me so much is, oh, like someone told me one day, like, oh, I like a big, most of the major position are with women in this project, and people would say like, oh, a project with a lot of women like gets a lot of conflict, and I'm like, well, not much as with men. So we have a conception of like of this. This is silly. Yeah. Hopefully it's changing though now. I think so. I mean, I guess in I don't know what's going on in your industry, but in Quebec we always say like, oh, we have like a gender equality like the Swedish people. We always say like we're like the Swedish people. I don't know if it's the thing that you. We say that we're the Swedish people. But I don't know. So we're kind of like two nations very close in this gender equality matters and subject, and so it's for sure like in my industry in Quebec, it's obviously way better than I would say in other country industry. Yeah. We only have a couple of minutes left, and you said that you wanted to have some questions from the audience. If they want. Yeah. Otherwise, I have tons of questions left. I've only come to this page so far. Almost. It's because I speak so much. Yeah. It's good. It's yes, you have to stop me. Like. Yeah, but it's good. Everything says good, so I don't want to stop you. Are there any questions in the audience? And do we have a microphone, or should I repeat? Oh. Thank you. I was wondering when you're making the film, since the dinner table scene is so good and vivid, how much time do you use for rehearsals, and do you use 2 cameras, 3 cameras, or what? Rehearsal is very important. Like I always rehearse all my scene with my actors, and I try, and I had a good chance with this film. I try to put them also in the environment. Like we rehearsed before all the set was done, but we rehearsed in the room, in the dining room. We rehearse also. There's an apartment. Karim lives in an apartment and the character lives in the apartment for 10 years. So he had to know like the problem when you're an actor, like you read the script, you have an idea of what the set's gonna be, but you never saw it. You arrive in the morning and you're like, okay, this is my apartment, I'm supposed to live here for like 10 years, but you have no idea, no clue of like the feeling of the environment, which has helped a lot to put them before, like 2 weeks before in the apartment, so my actor knows like where is it, he can like, and we actually did really the how you say the mise en scène during the rehearsal. So it helped me a lot for shooting. It gives much more time for better thing than just trying to find the tone of the scene. So yeah, I rehearsed a lot. For this, I had 2 cameras. It took me a day. There's 2 dinner at the family place, and it took me a day for every dinner. And 2 cameras. And I worked with film too. It was a Super 16 millimeters, so you have to know what you do.
And if you think that this dinner scene was a lot, then you should see the other dinner scene. Yeah. And that's a cliffhanger. Well, I think that we've run out of time in that now. I think I just want to say thank you so much for sharing everything. Super important and very nice. One final question. Will we ever see a Monia Chokri film with you starring in it? Because you didn't even do a cameo in this one. No. I don't, and I haven't done it in my short too, and I don't think... I mean, I have a project that I haven't written, that I'm supposed to direct a new film this next summer, and I'm probably going to play in it. But it's probably because I haven't written. But the thing, just to finish about that, is the fact that, because we always ask questions, because all the main characters as my age, it's the kind of energy that I could get, they could get the kind of character that some people could give me. But I always say that if I play it, it's like degree zero of the thing. Like the character is gonna be what you see on the screenplay is what you get. When I give it to another actress, it goes up, it's changed and it's surprising me and it's more interesting for me. So the film premieres in Sweden at cinemas on the 17th of January. But there is a screening tonight also at Sita Cinema at 6:30. And if you didn't get excited while seeing these clips, I don't know what will make you excited. But if you want to see the movie, so it's tonight, and there is a Q&A afterwards as well, if they want to hear more of you. But again, thank you very much, Monia. Thank you so much. Hej, mitt namn är Nathalie Alvarez-Mesen. Jag är regissör och manusförfattare som nu jobbar med min första långfilm som heter Clara Sola. Jag tänkte prata lite om labbet Cine Qua Non Lab som sker i Mexiko i Michoacán på ett ställe som heter Sinsunsan. Labbet har funnits sedan 2008. Det finns 2 varianter, en på spanska och en på engelska. Den på engelska sker i augusti och sista ansökningsdatum i april. Labbet kostar $1,850 sist jag kollade, men värt varenda krona. Söka utvecklingsstöd. Det är 2 veckor och det som är bra jämförelse med andra labb jag gjort är att de vill att man ska skriva på plats. Det är inte bara att man får massa feedback utan att man får feedback one-on-one från de har jättebra mentorer, några har jobbat på Sundance Lab och sånt. Så modellen är väldigt bra, man får one-on-one sessions och så har man grupp sessions med andra manusförfattare som är där med sina manus. Hur man ger feedback och sånt styrs av dem så att det är bra för alla och kärleksfullt. Det är mellan 10-12 pers. Och man får andras manus hem innan man kommer dit, så får man läsa dem. Så alla är väldigt insatta i varandras historier. Det finns ingen internet, så man kan fokusera väldigt mycket. Man måste promenera 20 minuter om man vill ha internet till byn, vilket man också kan göra. När ska man söka? Ja, man ska ha en hel version, men jag rekommenderar inte att man åker dit med första versionen utan att man har något väl genomarbetat och vet vad kärnan är. Man går in på djupet av historien, man får hjälp med struktur, vad man än nu behöver. Jag rekommenderar att man har en idé om vad man vill jobba med så att man kan få ut mycket mer av det. Jag visste vissa saker jag ville förändra och pratade om det på feedback session i början och sen utvärderade det efteråt. Jag skrev en hel version när jag var där med ganska stora förändringar, så det var jättebra. Men folk jobbar lite olika. Några vill göra en treatment och några vill skriva beats, så man får jobba som det passar en bäst. Det finns en mentor där som läser allt du skriver i princip, så det är jättebra. Det som är fint är att man får bra relationer med
andra manusförfattare och ens film får typ andra filmsystrar som växer tillsammans med ens film, så man kan följa hur det går för andra, och även vi fortsätter att ge feedback till varandra efteråt. Hälften av filmerna som var i min kull redan inspelade, och jag tror att sist jag kollade hade sine qua non även mer filmer producerade än Sundance-labben. Så det är bra labb. Ja, det var det. Har ni någon fråga så är jag lätt att hitta. Det är bara att fråga. TIFF Filmmaker Lab är en 4 dagars labb. Den har fokus på regissörer som ska göra långfilm. De som deltar i labben är i olika faser med sina långfilmer. Några är i startgroparna med långfilmen, har precis kanske kommit till längre synopsis eller treatment, och några är på kanske ett sista draft inför inspelning. Labben är delvis fokuserad på utvecklingen av projektet, så det får sessions med olika internationella filmskapare. Och då får du 2 sessions om dagen, i alla fall vi fick det, som fokuserar på ditt projekt. Men sen får du också masterclasses med gäster som festivalen har, och gäster som festivalen har bjudit in specifikt till labben. Så det kan vara klippare, det kan vara acting coacher. Så det är 4 intensiva dagar på en väldigt fin filmfestival, så jag rekommenderar att pröva och söka. Det är inte så mycket sökdokument som de behöver. Och så väljer de ut 10 stycken internationella deltagare, så jag antar att det är ni som sitter i rummet som kan söka på den kvoten. Och så finns det också en kvot på 10 kanadensiska filmskapare. Så ni är 20 stycken personer i den här 4 dagars labben. Det var framförallt väldigt inspirerande att vara där och ta del av andras processer och också få ett större nätverk. TIFF jobbar väldigt hårt för att vi ska få ett tillitsfullt rum, och det fungerar väldigt bra, för jag känner att jag har flera nya personer i mitt nätverk nu och att vi delar erfarenheter och delar också vägar till nya möjligheter med varandra. Men specifikt under labben så fick jag också nya verktyg till att jobba med casting, till att jobba med personinstruktion, och jag fick också nya verktyg till att gå vidare från manus till att jobba med koncept. Jag tyckte större delen av hela labben var givande, och jag såg att andra som var i andra faser av deras arbete fick ut mycket annat också. Jag tror att du har bäst utbyte av själva labben om du har, i tillägg till att ha gjort kortfilmer då, i tillägg till det så har du bekantat dig med långfilmsformatet. Och det kan du ha gjort genom att skriva själv på det, eller genom att gå kurser, eller genom samskriva, eller genom att ha gått en manusutbildning. Sen själva långfilmen som du söker med kan ju som sagt vara i startgroparna. Det behöver inte vara ett första manusutkast som du har på det, utan det kan vara att du har jobbat med långfilmen i synopsisform. Men det kan vara bra att vara lite mer säker på sitt eget projekt innan man går in i det labbsammanhanget, för då tror jag det utvecklas bäst. Just nu så är jag på en filmfestival i Schweiz som heter Winterthur. Och jag rekommenderar den, en jättefin kortfilmsfestival. Samtidigt just nu så håller jag på att utveckla ett treatment för en svensk långfilm som jag gör tillsammans med verket produktion. Och när jag har skrivit det treatmentet så kommer jag gå vidare till att jobba med en norsk långfilm och starta castingprocess på den långfilmen. Och det är också den långfilmen som jag hade i TIFF Filmmaker Lab. Checka in TIFF Filmmaker Lab. Ni hittar info på Toronto Filmfestivals hemsidor. Och sök labben. Jag rekommenderar den varmt. Wildcard, så jag skulle vilja hälsa fram Fanny Ovesen, Jerry Karlsson och Ernst Gerd. Kom och sitt här med mig. Det är ju de här 3 filurerna och filmregissörerna är ju faktiskt så för precis ett år sedan så var ju ni här och vann, eller vad man säger, blev uttagna eller utvalda till det här utvecklingsstödet Wildcard. Och det har redan gått ett år.
galet. Men ni är så modiga och generösa så att ni ska berätta lite grann om era projekt och hur det här året med Wildcard har varit. För ni fick ju alla jättevälkomna förresten. Jag fick en lite större applåd. Fanny, Ernst och Jerry, om nu någon tvekar. Ni fick ju 400 000 för att göra en skissfilm och för att utforska och utveckla er långfilmsidé. Och jag tänker börja med dig, Fanny. Hur har det varit? Vad är liksom din... Om du ska börja bara lite kort för er som inte var med här då förra året. Om du skulle bara säga liksom... Många av de här labbhälsningarna har ju pratat väldigt mycket om kärnan. Om du skulle säga, vad är kärnan i Laura? Oj, kärnan i Laura. Om jag kan berätta först lite om vad den handlar om. Absolut. Den handlar om Laura som är 19 år gammal och som couchsurfar genom Europa. Interrailar och så bor hon hemma hos lokalbor tillsammans med sin vän Alex. Och en morgon så vaknar hon upp naken bredvid han de bor hos och har uppenbart legat med honom. Men har fullkomlig blackout från deras natt tillsammans. Och så har hon en kille som ska komma på besök några dagar senare och resa med dem över helgen. Och så blir jätteledsen och tar illa upp av hela grejen. Och hon tar på sig skulden och ber om ursäkt för att hon har varit otrogen och försöker reparera hans tillit. Men det går inte så bra och han åker hem. Och det tar slut. Och så börjar han prata med folk där hemma och deras gemensamma vänner som var de flesta av hans parti. Och då så intensifierar Laura sin resa i först förnekelse av att hon håller på att förlora kontrollen. De börjar försöka njuta allt de kan av den här resan och börjar också utforska sig själv och sina gränser och börjar allt eftersom bete sig allt mer gränsöverskridande. Och både frigörande och eftersom ganska destruktivt sätt. Och under allt det här så döljer sig en flykt ifrån rädslan för att den här bortglömda natten inte var frivillig. Och den historien här den bygger på en upplevelse som min vän hade när vi reste tillsammans i Australien när vi var 19. Då hände allt det här, men för henne så tog det flera år innan hon började processera känslan av att hon kan ha blivit våldtagen. Och då fick hon en så stark traumareaktion på efterhand för någonting hon hade gått och tryckt ner. Och det som är kärnan för mig i projektet är att jag tror att det var lättare för henne att välja och identifiera sig med tjejen som gjort ett dåligt val och varit otrogen på fyllan som var ett subjekt än att identifiera sig som tjejen som blivit offer för en våldtäkt. Det är historien och då så fick jag Wildcard och hade först ingen aning om jag hade lust att göra pilot om, utan jag började med att bara skriva flera treatmentversioner, sen skriva ett manus, first draft av manus i alla fall, samtidigt som vi började casta de här två huvudkaraktärerna. För det visste vi, de skulle jag ta vara med Laura och Alex och testa dem. Och sen så började det liksom utkristallisera sig vad vi tyckte kändes viktigt att testa. Det har ju som har varit otroligt befriande med Wildcard, att det har varit processorienterat, så det handlar om att få testa saker man är osäker på hellre än att göra ett kortfilm. Liksom. Så till slut så radade vi upp ett antal saker som vi ville prova. Då var det då, förutom att testa casten, så ville jag testa att jobba med amatörskådespelare. Jag har lust att flera av de här som de bor hos couchsurfarna ska vara amatörer, bara vanliga, härliga, underliga människor i vägen. Och vi hade också lust att testa att göra en sexscen. Det har jag aldrig gjort förut. Det hade inte heller min huvudkaraktär gjort förut. Och det är ett antal sådana i löpet av filmen. Så vill vi också testa det som vi kallar hennes stream of consciousness. Som en blandning av minnesfragment som man har från framförallt innan och efter den här blackouten. Men också fantasier där hon föreställer sig olika versioner av den här händelsen. Hur det kan ha varit, vad som kan ha hänt, tänk om hon ville jättemycket, tänk om hon var alldeles för full och så vidare. Testa de olika lagren. Och sen skulle jag också till sist testa att vara ett litet team ute i Europa och springa ut på gatorna och lite grilla-style och se vad vi kunde få med en nästan dokumentär filosofi till projektet. Liksom. Bara öppna för överraskningar och sånt där.
Så ganska mycket du ville testa. Så att, det var ju tur att de här 400 000 var. Och du valde ju också samarbete med erfarna producenter. Ja. Cecilia Nessen och Frida Bargo på Be Real. Och nu har ni varit så modiga så vi ska få se. Så vill du ge ett litet intro till en liten del av den här skissfilmen, eller hur? Absolut. Den här skissfilmen den blev en sekvens som är inspirerad av långfilmsmanuset, men också lite därifrån ifrån det. Vi hoppar in och ser de 4 sista minuterna av filmen. Och den handlar om, den utspelar sig cirka 2/3 in i långfilmen. Så i Lauras emotionella utveckling så har de kommit ganska långt, och det här handlar om när hon verkligen börjar vackla i sin övertygelse om att den här natten var något som hon bara har glömt, som säkert var ett vanligt one-night stand. Liksom. Gud vad spännande. Så tänk nu bara att det här är verkligen bara en skiss. Ja. Och så tack för att vi får se det. Hey, come on. Yeah, we're just gonna take a picture. Oh, that's so bad. So ugly. Send me later. So this is the street, and real people are living here. Drug dealers, criminals, nice people also. This is almost like poetry, you know, in the slitna liksom. How do you say that? Torn. In the worn. Yeah, I like it. Oh my god. Wow. What's this? Be quiet and feel the energy. It's a special place. No, prawda. He said it's 21st century and they have like 19th century conditions here. You can say it's poetic, don't worry. No, stop. Look at this guy. Look at him. Okay, try to guess. Who is he? Where is he going now? Definitely going to a funeral. Funeral? No, wedding. Or he's going to meet someone. Wedding. No, maybe a wedding. Possible. Someone he haven't met for like 10 years or something. Hey, let's check it. Check, who's right. You lost? Yeah, I think we lost him. I hate this fucking place. Really. Hallå? Du försvann bara. Nej, jag är trött i fötterna. Alltså, vill du snacka? Nej, det är ingen fara med mig. Jag mår bra.
är verkligen starkt och en brutal dag på det viset att vi liksom kommer hoppa in till de andra och så hoppas jag att vi hinner få ett litet samtal alla tre. Man vill ju prata hur mycket som helst om det här, men det är den metod vi kommer att göra. Det är wild här också. Då blir det bränder. Jerry? Ja. Likadant för dig. Vad liksom ditt projekt som du ville... Ja, precis. Vårt projekt heter då Bränder och är en episk, surrealistisk ungdomsfilm om identitet som har liksom en ganska speciell surrealistisk ton som ska balansera på suggestiv spänning och sån absurd, lite galen humor typ. Filmen utspelar sig liksom i en stad där det har pågått en brand under marken i 15 år som vi inte har kunnat kontrollera. Och istället för att lösa situationen så har man bara spärrat av ett ganska stort område. En zon där man inte får vistas på grund av säkerhetsrisker. Och man får följa ett queert gäng som bryter sig in i den zonen och hänger där. Och skapar sin egen lilla värld där de festar och undersöker övergivna och iscensätter rollspel typ att de är familjen som har bott där tidigare. Och huvudpersonen heter Ako och är en person som inte riktigt vet vem han vill vara. Eller vet vem han är, kanske inte vill vara vem han är. Som kommer i kontakt med det här gänget och börjar hänga med dem. Men utger sig för att vara någon annan då än den han kanske egentligen är. Och försöker separera den här nya världen och de nya vännerna från de gamla. Och vi som var här förra året kommer ihåg precis som Laura för Fanny, så är det här också liksom, har också en lite personlig koppling till dig. Varför den här är viktig för dig att berätta, eller hur? Precis, absolut. Absolut personlig. Hur djupt in i det ska vi vara? Nej, det behöver inte. Vi som var här kommer ihåg att det... Ja, precis. Nej, men det är en viktig berättelse för mig. Är det något hur blev det för er när ni fick de här 400 000 till verket som du också är med och driver, det här bolaget? Ni är ju flera både producenter med Tyra som och regissera och producera. Vad var viktigt för dig att liksom utforska? Vad var viktigt för dig att testa? Alltså från början så var vi ganska visste att vi ville testa just lite av de här tonen och elementen och försöka testa världsbyggandet. Eftersom det är en sån surrealistisk plats, hur kan vi skapa den och vad fasen kan det kosta? Och hur ska den egentligen se ut? Så vi började egentligen med en castingprocess där vi började kasta ungdomar och workshoppa hur det här området liksom fungerar och hur man rör sig och hur de skulle göra om de befann sig i den situationen. Samtidigt som vi började undersöka en hel del element i filmen som vi inte, eller som jag hade en känsla av ungefär hur jag ville ha, men inte riktigt vet hur man gör. Så det startade där, men sen och liksom processen så när man hade processat det ett tag så kände man att så här, fan, vi ville också göra något typ. Alltså, vi ville ha någonting som sitter ihop. Och då gjorde vi en superambitiös plan som så här, i efterhand man kan känna att ja, man hade kunnat vara snällare mot sig själv. Men vi skrev i alla fall ett litet manus där många av de här delarna satt ihop och spelade in det. Och det blev en 11 minuters liten skissfilm med en jävla massa saker. Det tog ju nästan vatten över huvudet, men det är alltså, en annan gång. Med gott samvete säga att jag absolut gjorde. Ja. Jag absolut inte göra det på samma sätt. Jag skulle inte råda någon annan att göra det heller. Men alltså sen, nu har vi gått in i något annat och då börjar man säga fan det var rätt bra ändå och ha totalt väg och bara kasta sig in i den här lite idiotiska eller bara vi kände att vi visste att vi ville göra något och så gjorde vi det och tänkte inte på hur jävla jobbigt det skulle bli. Och så nu när vi är klara så känns det ganska bra att ha fått testa en jäkla massa saker. Ja. Och vad är det av testen? Vad är det vi ska få se nu? Ja, precis. Och nu blev vi 11 minuter då, slutligen. Men vi kommer se 3 stycken klipp som visar lite grann på den suggestiva tonen i filmen och lite
av plats. Alltså hur vi försökte skapa känslan av det surrealistiska området där branden pågår under mörker och hur man gestaltar den hettan och stämningen av den här platsen. Behöver vi veta någonting om personerna eller någonting innan vem som är vem? Eller ska vi bara... AK, huvudpersonen då, börjar hänga med det här gänget och utger sig för att vara någon annan då. Han hittar på en person som han är. Ju mer han börjar hänga med det gänget inser han kanske att den här nya personen kanske egentligen är mer honom än vad den här gamla personen är. Men han jobbar hårt för att separera de här två. Det räcker, tror jag. Ja, spännande. Tack. Vi tittar. Vad drömmer du om? Vad menar du? Ja, vad vill du? Om du får önska. Vet inte. Kanske resa bort någonstans. Vart då? Spelar ingen roll. Långt bort bara. Vem är du egentligen? Vad menar du? Ja, men... Vem är du? Jerry, du hade just gått ut Alma manusutbildning apropå, vi kopplar ihop hela den här dagen på olika sätt apropå debutantstrategi. Och Fanny, du hade ju gått ut norska filmen. Precis, och vunnit den norska Guldbaggen apropå, får vi se om de hör av sig på den här franska turnén eller inte. Med Chipak, vem vet. Men Ernst, apropå, du gick också norska filmskolan. Ja. Var inte norska Guldbaggen? Du var inte, nej. Nominerad.
Ja. Men det kan gå bra ändå, fast man inte vinner. Ja. Alltid. Du fick ju wildcard. Ja, det fick jag. Ja. Och vad hände då? Ja, men då... Det blev väldigt skjuts i projektet egentligen. Man kom ju ganska direkt från skolan, eller bara några månader efter skolan. Och jag hade ingen producent på mitt projekt. Så det var ju en stor grej att man fick en väldigt skjuts efter att skaffa ett produktionsbolag. Och liksom jobba... Ja, men kom igång mycket mer med projektet då. Det var ju bara en idé egentligen. Liksom, jag hade inte kommit jättelångt i skrivprocessen egentligen när jag fick wildcard. Så det var jättekul. Din idé? Min idé, det är en absurd komedi kan man säga, som heter Hypnosen. Som handlar om André och Vera, som är ett par i 30-årsåldern. Som har ett feministiskt tech-startup. Och ska vara med i en sån här tävling för startups. Och pitcha sitt företag. Men så händer den grejen att Vera har problem med att hon röker. Och hon vill sluta med det. Hon går till en sån här hypnoterapeut. Men när hon är hos den här hypnoterapeuten en gång då, så blir hon istället hypnotiserad till att sluta anpassa sig till andra människor, kan man säga. Hon blir gränslös. Eller hon blir väldigt mycket sig själv, kan man säga. Och det skapar då sen problem för André och för henne, kan man säga. Kärnan, tänker jag, är liksom hur mycket sig själv ska man vara. Och vad händer om man är jättemycket sig själv? Om man inte bryr sig om andra, hur man har konsekvenser liksom. Ja. Och liksom, med tanke på att du inte hade kommit så jättelångt i idén och gjorde den här producentdatingen. Man kan säga att du landade med Limmy Spång på Garagefilm. Ja. Då fick ju ni också lära känna varandra och klura kring hur ska vi, vad är det vi behöver? Ja, men precis, då var man ju... Alltså det är dels liksom hur man ska lägga upp processen. Det är ju en processgrej, de här pengarna är till för att vara till. Men det är svårt att veta när i processen man ska göra skissfilm till exempel. Hur långt man borde ha kommit i skrivprocessen. Vi bestämde väl att... Alltså det tog ganska lång tid med skrivprocessen för mig. Och jag hade också lite andra grejer på med. Men vi bestämde egentligen att det var bäst att göra skissfilmen som en del i... Det ska ju verkligen som en del i skrivprocessen och utvecklingsprocessen. Det är också det som är meningen, men inte bara testa liksom form, utan också testa vad funkar. Ja, alltså, och det tycker jag man fick en väldigt skjuts av att göra skissfilmen i skrivprocessen. Alltså man blev jättesugen på att skriva mer projekt. Man fick ju väldigt tydliga bilder av vad filmen är. Även om man förhoppningsvis har en vision innan också. Så blir det väldigt konkret. Och vad valde ni för något att göra? Ja, men vi var... Alltså det var ganska tydligt vad som var svårt med den här filmen, tycker jag. Det är liksom att den här personen ska bli personlighetsförändrad. Och hur funkar det? Och hur är liksom dynamiken mellan det här paret då, innan det och efter det? Så vi bestämde oss för att skriva 2 scener som är ganska liksom fria från själva filmen. Eller liksom, inte nödvändigtvis är samma som i filmen, men som en som är då innan hon är introducerad. Och liksom har den dynamiken. Där hon kanske är lite så här undertryckt, kan man säga. Och en som är efter då. Som är precis efter faktiskt. Tänkte vi när vi skrev den. Och vi kommer inte få se den första. Nej. Men ni ska våga testa nu den andra scenen. Ja. Men är det någonting du vill berätta? Jag tänker också att du har ju skrivit för André, visste du? För det är huvudpersonen i din examensfilm också. Ja, det är samma skådespelare. Så det visste du. Men... Det var inte, jag visste inte det 100. Nej, men det blev så. Och är det något du vill ge en liten... Alltså det är ju lite speciellt att se den här scenen när man inte har sett hur de är innan. Så jag vet inte om det får så stor effekt nu, men det är ändå kul att visa, tänker jag. Vi är tvungna att klippa ut något från den här ganska långa skissfilmen. Ja, men det här är en scen då där André sitter och ska ta en drink med en juryn på den här tävlingen. Och så är vi era lite sen som ja. Toppen. Så tänk i scenen. Det kommer lite text innan filmen också. Ja, men toppen. Då tar vi texten. Vi kör. Kul. Sen.
Ja. Smakar den bra? Ja, det smakar. Smakar bättre. Ja. Alltså smak bedre. Men helt okej. Ja, ikke sant? Men du har fortsatt på skolan lite grann? Ja, när jag känner för det. Ja. Nu för tiden hoppar jag bara på grejer som jag får ut någonting av. Det... Absolut. Men jag har blivit bättre på att lyssna på mig själv. Det prøver jeg også virkelig lytte på hva jeg selv har behov for, sånn karrieremessig. Ja. Det är viktigt. Och det här är väldigt kult, detta upplägget här som du är med på nu. För mig? Ja. Ja då. Ja, jag har ju valt det här. Nej, men absolut. Alltså, jag får ut jättemycket av att träffa en massa unga människor som kommer med projekt. Och man håller sig lite ajour med... Oj! Alltså hörni, jag har precis tagit den bästa duschen i mitt liv. Så härligt. Ja. Så den kommer säkert tillbaka. Vad är rödvin god? Ja, helt okej. Ja. Vill du sitta, Vera? Vill du ha en stol? Ska jag inte en stol eller? Nej, jag står. Gud, vad gott vill du ha? Ja, nej tack. Nej, det är bra. Är du hungrig? Jag är bara så sugen på nötter. Du, vi läste förresten den där Malcolm Gladwell-boken. Just det. Vi såg på Insta-storyn din, så la du ut någon sån... Talking to Strangers. Yes, Talking to Strangers. Det var kämpebra. Den öppnade någon dörrar som... någon tankar då. Det finns några passager tycker jag som är ganska bra. Du har också läst den där? Va? Den Talking to Strangers. Nej. Alltså jag kom faktiskt inte igenom den. Den var så fruktansvärt tråkig. Jag var tvungen att sluta. Du tyckte också det? Nej, det sa jag inte. Men du sa ju det. Nej, det var, alltså... Det var inte det jag mente. Okej, jag kommer inte ihåg precis vilket ord du använde. Nej, men det var... att den var tung på starten. Det syns jag. Men så kom han till slutet och så var öppnet Du läste ju aldrig klart den. Det gjorde jag. Alltså, du behöver inte försvara författaren. Den är inte tänkt att vara rolig. Det är ju skittråkig. Det är en resonemangsbok. Ja, men det var det... Du har inte beställt, eller vad? Nej, jag tog ett glas mjölk bara. Du verkar lite upptagen där borta så att jag vill inte störa. Betalar selvfølgelig på... Du tog nötter också? Ja, precis. Chilinötter. Nötter och mjölk. Vi har dessvärre inte mjölk på menyn. Ja, då... Det här är ju mjölk. Kan inte bara gå och ta mjölk? Nej, alltså jag tänkte ju betala. Du kan skriva upp det på notan bara. Alltså, det var inte så att jag tänkte sno det. Så beklagar hvis det är något problem, men det var inte något, alltså... Jag kan ju inte ha gäster här som bara går och försyner sig med vad som helst. Men slå in det där som läsk. Och sen går du iväg och gör ditt här nu. Vi sitter och pratar här. Det är inte något problem. Jag är ledsen. Jag måste upp på toaletten. Så... Där pallar jag inte med. Okej, jag har slått in nötterna. Tack! Ja, sugen på nötter och mjölk. Men jag tänkte så här nu, det lustiga blev att fast ni hade ganska fria händer, ni kunde göra den här skissfilmen när ni ville, så hamnade ni typ inom 2 veckors samma period. Här i september gjorde ni alla 3. Så någon slags erfarenhet eller när det har gått lite tid eller något tips till dem vi precis ska tillkännage bara om några minuter. Årets wildcard, vore det fint med någon liten konklusion eller tips till nästa wildcard? Eller någon tanke? Jag tycker dels ligger väldigt mycket i det du sa om när ska man göra skissfilmen. Vi hade redan planerat att filma i maj. Jag vet inte varför egentligen. Vi tänkte att det var en bra månad, men det hade vi tänkt. Men sen insåg jag kom inte så långt på manuset, precis som du lärde dig. Jag hade behövt för att man skulle känna att man visste vad man ville testa. Men jag tror absolut att det är sant som du säger, att man inte bara så här,
är helt färdig med manus och så bara filmar man några scener som nästan lika gärna hade varit film. Men då är det för sent och sånt, så jag hittar balansen där. Men det var redan viktigt att inte stressa det, utan att ta den tid det behövde och liksom utveckla manuset och till slut känna lite organiskt att okej, nu vet jag, detta är jag faktiskt säker på, detta känner jag mig ganska säker på kommer vara en del av manuset också. För sen, det är tråkigt också om man testar en massa grejer som sen inte blir del av manuset överhuvudtaget. Och sen en annan ting som jag tyckte, jag vet inte vad ni hade för upplevelse av, som jag tyckte var lite knivig var, för vi tänkte hela tiden i processen så tänkte vi ska inte tänka att den här ska stå för sig själv och vi ska bara tänka att det är en del av en långfilm och vi ska behandla den precis som en del av en långfilm. Men sen så hamnade vi i klippen och så att i alla fall var så här, fastän kanske vi behöver hjälpa publiken lite här för man har liksom inte, man har inte sett filmen så man vet man behöver kanske någon startbild här eller någonting, en liten clue. Alltså det var lite svårt att hitta den balansen mellan hur självständigt ska man ändå kunna se den, för det blir lätt som en lite, alltså som ett eget litet verk i ljuset av en långfilm. Så det, jag vet inte riktigt vad vi säger med det, mer än att det kan vara bra att ha i bakgrunden kanske, om man skriver det. Men jag tror verkligen så här, vi känner så här, försöka svara på vad det är man faktiskt är intresserad av att testa och ta reda på. Och sen under processen där var lite bestämma sig, är det bara en process för att man ska gå vidare? För vi hade början väldigt mycket workshop för manusutvecklingen. Och någonstans där så borde vi sen styra om för att säga att vi skulle också faktiskt i slutet av den här potten pengar ha någonting som vi ändå visar på något sätt. Och då är det så här, vad är det vi då ska göra? Och där ska man inte ta svatten överhuvudtaget. Där ska man begränsa sig själv ordentligt. Men just det, verkligen ta reda på vad det är man faktiskt vill göra, begränsa det och försöka ta reda på vad är nästa steg efter det här. Vad skulle man vilja att det här leder till? Alltså för vår del så, en grej vi tänkte väldigt mycket göra fotografen var att vi skulle experimentera väldigt mycket. För det tänkte man så här, nu är det bästa tillfället att testa något jättekonstigt som blir dåligt, liksom, eller som kanske blir genialt. Men jag tyckte man måste fan ta i mycket om man ska känna att man har experimenterat. Alltså man kunde ta i mycket mer. Liksom, det blev inte att vi experimenterade så mycket. Men för man vill också gärna göra något som man tycker funkar. Det är det som, ja, det är svårt den balansen. För det är ju också lite kul om det funkar. Det är lite tråkigt att sitta och bara, okej, det här blir bara ingenting. Men jag tror man kan ändå passa på att experimentera ganska mycket. Så det är bättre att göra det nu liksom än på långfilmen kanske. Ja, även om man ska testa lite också. Ja, gud vad fint. Vi kommer ju också ha en cocktail efteråt så där ni säkert kan både ni som alla kanske vill prata mer och är helt övertygad om att höra mer om era processer och vad ni befinner er nu. Men nu, vi hinner inte mer fast vi vill. Så stor varm applåd. Tack för att ni var så mycket. Och nu när vi ska presentera årets wildcard så hälsar jag Nina Nordberg Johansson välkommen, vår talangansvariga på Svenska Filminstitutet. Ja, jag och Helene satte igång Wildcard för ett år sedan och tanken var ju just då att vi ville fånga upp unika filmröster från våra olika filmskolor så snabbt de kunde komma igång med sin nya film. Nu är det andra året vi kör det här tillsammans och det är ju också ett samarbete med våra olika fiktionskonsulenter. Så jag skulle gärna vilja be Madeleine Ekman, Anders Melander och Annie Ekström komma med upp. Sen är det ju också Helene Ahlsson, en del av juryn, och Jen Gilbertsson som inte är här idag. Vi ska väl också säga då att ansökan den bestod av ett personligt brev, examensfilm från sin utbildning och en show and tell på 3 minuter. Och show and tell, det är ju ett sätt att visa och berätta sin nya filmidé. Och när vi nu ska få höra motiveringarna, vilka som blir de nya wildcard-vinnarna av 400 000 kronor i utvecklingsstöd till en skissfilm, så kommer vi också få se denna show and tell. Så Madeleine, varsågod och berätta.
Jag har fått äran att läsa upp den första motiveringen med darrande röst. Och den låter som följande. Regissören visar på ett stort berättarmod i sin examensfilm Ladda ur. Som bultar av smärta, relationskris och dråplig svart humor mitt i gruppterapi-eländet. Långfilmsidén Hysterika tar avstamp i självupplevd psykisk ohälsa och följer 27-åriga Ingrid och hennes destruktiva fall då hon för första gången hamnar på psyket. 8 intensiva månader där ingen åker in och ut ställer sig till sin spets. Filmen ställer naket frågan om vad vi är mest fria och sanna inför oss själva. Är det inlåsta på psyket eller utlåsta i samhället? Jorden blev otroligt berörd och ser med spänning fram emot att följa detta psykologiska inferno toppat med en ananas-videos. Den första vinnaren av Wildcard 2019 är Amanda Björk för Hysterika. Och då kommer vi rulla filmen och sen tar vi fram Amanda. Beskriva Hysterika som en feelgood-film i en feelbad-kontext, och i den så möter vi huvudkaraktären Ingrid. Hon är 27 år och befinner sig i en djup kris och hamnar till slut på psyket för första gången i sitt liv. Tanken minns att jag vaknade upp på akutmottagningar. Jag nollställd igen. Avdelning 24 igen. Permission och 5:10 stod jag utanför systemet igen. Och kände de äckliga alkoholprocenten igen. Blev utslängd igen. Direkt till akutet igen. En motorväg mellan avdelningen och akuten. Och jag vill med filmen utmana tittarna i de fördomar som väldigt starkt finns idag gentemot psyket som institution och psykisk ohälsa. Och dikterna som finns i manus är en röd tråd genom filmen, och de är tänkt att de ska porträttera Ingrids innersta tankar och reflektioner över sin situation som en sorts ren undertext. Jag planterade blommor som dog igen. Gick till kyrkan för att be om förlåtelse igen. Hörde barnen sjunga om sommaren och jag grät igen. Men historia och ord byts ut. Det är min tid nu. Det är min tid nu. Diplom av Lina och vi får blommor av Anders. Wow! Tack så mycket. Vill du säga något? Ja, jo. Nej, men jag är så förbannat glad över att få vara en del av satsningen på Wildcard. Och det var så kul när ni ringde och meddelade. Jag blev så glad att jag hoppade och skrek till den grad att ni började skratta. Men på ett sätt så skrattade jag nog mest själv för att
Det här betyder att jag kan fortsätta satsa på hysterika och fortsätta utveckla psykisk ohälsa inom film. Så tack juryn också. Och, nej, det kommer gå så bra. Anders ska gå vidare. Stanna kvar här nere sen, Amanda, inför sen när vi har alla tre. Men sätt dig och pusta ut. Anders! Juryns motivering. Regissören har i sina tidigare kortfilmer visat på ett hudnära bildberättande och fantastiskt handlag. Inte minst via sin fingertoppskänsla personlighet. I examensfilmen Moll vidareutvecklar hon sin lyhördhet för visuella detaljer och skådespeleri i spännande kombo med härligt oväntade vändningar. Långfilmsidén Varje biter sönder dina rena händer är ett kusligt, magiskt, realistiskt drama om Isabelle som återvänder till sin hemstad för att ta reda på varför hennes syster mördades under häxprocesserna. Systrar, vargar, häxjakt, 1600-tal, bring it on. Juryn kan inte bärga sig att få följa utvecklingen av denna film som ställer akuta frågor kring vi och dem, rätt och fel och vem som egentligen är ond eller god. Och vinnaren av wildcard nummer 2 är Nathalie Alvarez Mesen. Jag minns att vågen kraschade just i punkten där 2 fönster möter varandra. Och just där lyckades jag fånga den. Minna signalerade att vi skulle gå ut så jag kunde släppa fågeln fri. Jag klappade den försiktigt på huvudet. Ute i skogen öppnade jag händerna så att den skulle flyga fritt. Men den rörde inte på sig. Jag minns att tårarna bara rann och rann, så jag nästan drunknade. Tills Minna tog fågeln i hennes händer. Sen världrings om och viskade något. Och jag lovar, vingarna började fladdra igen. Senare när de frågade om den dagen, tror jag att jag berättade om just den stunden. Sen tog de henne för evigt. Och det var hon som drunknade. Sen skickade de iväg mig också. Det var innan vargen började döda djuren. Egentligen började det hända efter att jag kom tillbaka. När jag var stor nog att börja fråga vad som hände med systern min. För häxjakten var bara ett sätt att få tyst med något annat. Det är jag säker på. Mina naglar är smutsiga igen. Jag tror jag går på att fota på natten ibland. Morgonen måste jag tvätta mig noga. Blod kan vara svårt att ta bort. Grannarna ogillar smutsiga händer och fötter. De är som skuggor som stirrar. Eller så är det jag som är skuggan. Eller vargen. Det kanske är jag som stirrar på dem. Minna. Syster min. Jag brukade alltid ha smutsiga händer. För då kunde inget hända oss.
Nathalie var här idag. Vi har ju träffat henne via länk tidigare och hon befinner sig i Costa Rica, lite för långt bort för att komma hit snabbt. Men hon hälsar så mycket. Hon hälsar så mycket. Jag är jätteglad. Hon blev överväldigad när vi ringde henne, så att här är hennes debut. Som hon kommer på sen. Men sist men inte minst, tredje wildcard, Ami. Som läses upp, pappa. Ja, då ska vi se här. Wildcard nummer 3. Juryns motivering. Regissören visar sin drivna och visuellt beskrivande stil i examensfilmen Glömskans slut. Juryn har en viss hatkärlek till detta mycket ambitiösa, väl genomförda och bitvis prestatiösa mysterium som likt minnenas tåg gåtfullt rullar fram genom vår mörka historia från andra världskriget. Gangsterkomedin-idén Köttstålars känns galet oväntad. Vi följer slackerbruden Darcia som efter att ha torskat jobbet och lägenheten i Malmö och försökt sig genom att snatta oxfilé blir indragen i en stor svartköttsaffär i Danmark. Hon sätts dit för en försvunnen leverans och måste nu reda på sig själv. Juryn blev tokförförd av regissörens lekfullhet och filmens tematik. Konsten att misslyckas med Grace. Den kvinnliga slacken är vår tids nya antihjälte. Och det tredje wildcard går till Jonathan Nikolaj Hemit. Jag vill säga ett stort tack för förtroendet. Och tack till juryn. Underbart! Grattis Amanda, Nikolaj och Nathalie. Och grattis publiken som förhoppningsvis har blivit inspirerad. Tack för att ni har varit här. Nu är alla välkomna ut och fira livet, fira att vi kanske vågar vara mobilfria, att vi vågar ju ännu mer personliga historier, vad vet jag, eller att vi alla någon gång får en köttig kebabtripp. I don't know, men passa på att mingla. Prata gärna med någon ni kanske aldrig har pratat med förut. Vem vet? Tack tekniken, tack alla medverkande och framförallt tack publiken för att ni kom.